Hjärtligt och varmt välkomna till vårt program här på Vision Sverige med direktsändning ifrån studion här i Göteborg. Vi har glädjen att ha en god broder och pastor som är vår gäst. Han heter Anders Marklund, kommer från Hönö och Hönö missionsförsamling. Vi ska dela en hel del viktiga tankar med varandra här och hoppas att du ska få ett stort och fint innehåll utav det vi ska prata om här. Vi säger ett hjärtligt tack för er som ber för den här kanalen och som ger gåvor. Vi ska återkomma till det. Jag ska läsa en del som har skickat in gåvor. Men vi ska börja, innan vi börjar samtal här, med en sång utav Roland Lundgren. Varsågod. Det var Roland Lundgren från Falköping som sjöng. En mycket musikalisk kille. Duktig på gitarr, duktig att sjunga, duktig på blockflöjt också. En god vän till mig, sedan många, många år tillsammans i tjänst för Herren. Anders Marklund, välkommen hit till studion Vision Sverige idag. Roligt att ha dig här. Ja, väldigt kul att få komma hit och få se det här och få vara med här på plats. Ja, det är roligt att du ville och att du kunde. Ja, du står i mycket arbete i missionsförsamlingen på Hönö. Ja, vi står i ett otroligt spännande läge just nu. Ja. Med nya lokaler och ny kyrka och allt det här, va? Det tycker jag du ska berätta lite om sen. Ja, vi sparar det helt enkelt. Vi sparar det. Men du kommer ifrån, det är alltid roligt att veta var du kommer ifrån. Mm. Var är du född, uppväxt? Ja. Gick du i söndagsskola exempelvis, juniorer? Ja. När blir du frälst och allt det här? Ska vi ta den? Jag är född 1963 i Borås. Mm. Uppväxt i Borås i en liten villaort utanför som heter Brämhult. Och jag har varit i kyrkan liksom hela mitt liv egentligen. Mamma och pappa tog med mig. Mm. Och mina bröder. Jag har två bröder, Hans och Per, som är äldre än mig. Och båda pastorer också? Båda är pastorer. En i södra skärgården här i Göteborg på Donsö och så, det är Pelle då. Och Hans, han bor utanför Uppsala och är väl egentligen pensionär, men han blir aldrig pensionär. Nej. Nej, nej, utan, men så växte vi upp där i Brämhult och i Malakyrkan i Borås var vårt andliga hem, kan man väl säga. Mm. Och gick i söndagsskola och ja, det är så häftigt när man tänker efter på den här perioden, vad den var betydelsefull. Ja. Och jag brukar säga det att om man tittar på människor som har påverkat en till att komma till tro, så brukar man säga att i en människas väg till frälsning så är det mellan 10 och 15, 5 och 10 personer inblandade. Och då är söndagsskolan Tyra en av dem. Jaha. Så att söndagsskolan var viktig. Jag har ingen aning om vad Tyra sa. Men jag, när jag tänker på vem som har varit med och lagt en grund i mitt liv för min kristna tro, så är Tyra en viktig del. Tyra Borg i Malmökyrkan i Borås. Det är fantastiskt. Och så finns det andra personer naturligtvis. Så, men jag kom till en punkt där jag bestämde mig och tog ställning för Kristus. Mm. Det gjorde jag när jag gick i årskurs 8. Aha. Ja, det var jag skulle bli 15 år. Och det var faktiskt här i Göteborg. Oj. I Skandinavien. På en konferens med Billy Graham. Jaha. Mamma och pappa åkte hit och de tog med mig och jag var måttligt sugen på att åka med, men så åkte jag med i alla fall. Och jag satt inte inne mycket under själva förkunnelsen. 15 år vet du. Ja, du vet, då gick man runt och kollade på tjejer. Ja, ja, och så där, men så gick jag in i slutet av förkunnelsen. Aha. Och så gör Billy Graham en inbjudan. Är det någon här som vill ta emot Jesus ikväll så är du välkommen fram. Mm. Och det var liksom bara, det tog tag i hela mig. Så det var bara påtagligt. Så, va? Så jag gick fram där i Skandinavien. Och vad jag inte såg då, det var att pappa följde efter mig. Han gick bakom, jag såg inte det. Nej. Och sen när jag stod längst fram och de bad för mig så la han sin hand på min axel. Vilken upplevelse för honom också. För mig, men jag kan börja gråta av det än idag faktiskt. Ja. Den är stark. Ja, det är ett möte med Jesus. Alltså, ett man riktigt möte. Tar ställning, då händer någonting i anden. Ja, ja det gör det. Och så just det här att farsan var med. Liksom. Han följde mig hela vägen. Ja. Det var starkt. Ja. Och sen så kom en kallelse över mitt liv i den vevan. Att jag skulle bli pastor. Så, redan strax efter? På
högstadiet så berättade jag för mina klasskamrater att jag skulle bli pastor. Jaha. Ja. Vad sa de då? Nej, de fattade väl, för att tron var så viktig för mig. Så vi hade ju kristen skolgrupp som kallades för Källan. Och vi samlades, så vi hade olika event på skolan, du vet sådär va. Och var ni lite fanatiska kanske? Ja, vi var ganska så på var vi. Ja, just det, det är detta. Vi ville mycket. Men ni ville mycket? Ja, det gjorde vi. Ja. Och så jag vet att vi hade 10-årsjubileum efter högstadiet. Då samlades vi tillbaka på en restaurang i Borås. Mm. Och det var det en av mina klasskamrater då som kom fram till mig och sa: Marklund, är du prällen eller? Ja. Och då hade jag en termin kvar till det att jag skulle bli färdig pastor. Jaha, du gick på skolan då? Ja, då pluggade jag på Lidingö i Stockholm. Då, okay. På Missionsförbundets skola som det hette då, numera Ekumeniakyrkan. Så det satte nog spår i mina klasskamrater att jag sa det på högstadiet. Eftersom han kom ihåg det 10 år efter gymnasiet. Eller efter högstadiet då, så frågade han mig. Så på den vägen är det. Och nu i år är det faktiskt, har jag varit färdig pastor i 30 år. Så länge? Ja. Det var värst. Så jag börjar bli gammal och gråhårig. Vet du vad? Det var väldigt så många år. Vad började du då? Började du som medarbetare någonstans? Eller ja, alltså, som pastor? Efter gymnasiet så gjorde jag vapenfri tjänst. Jag jobbade på textilföretag först ett halvår i Borås och sen så gjorde jag vapenfri tjänst. Mm. Och efter det så, mitt under den perioden så gick jag en bibelevangelisationskurs. Det är november 1983, det är 37 år sedan. Oj. Där träffade jag min fru. Jaha. Ja, vi träffades där. Vi sa det häromdagen att det är 37 år sedan nu. Det är fantastiskt att få dela livet med en människa så länge. Tiden går fort. Och att hon har stått ut med mig. Ja. Det är ett under bara det. Och sen så började jag som ungdomsledare i Malmökyrkan i Borås, min hemförsamling, i 2,5 år. Och sen plugg 4 år. Och sen var det ungdomspastortjänst i en liten församling utanför Lidköping i 3 år. Och sen var jag ute på Kollansö vid Läckö slott i 4 år som föreståndare. Och sen var jag inne i Lidköping i ett antal år som först ungdomspastor och sen föreståndare i missionsförsamlingen in i Lidköping. Jaha. Mm. I Lidköping alltså? Ja, vid Vänern. Vid Vänern, inte ja. Linköping utan Lid. Lid. Ja. Ja. Hur var den tiden? Ja, det var ju en otroligt spännande tid. Och det var omtumlande på många sätt också. Va? Mm. Det var ju en tid då där vi formades som familj med. Och våra barn fick växa upp i Lidköping. Och ja, så här, va? Ja. Och, ja, det var en fantastisk tid. Och det har betytt så mycket för mig just det här att vi hade också där hade vi, fick jag vara med om ganska mycket av kontakter med idrottsrörelsen och så. Mm. Och det har betytt mycket för mig att få ha den kontakten som pastor med idrottsrörelsen i Lidköping då. Kunde du märka att de kom till era samkomster då och då? Ja, vi hade ju konfirmationsarbete med idrottsklubbarna så vi hade ju på några år där i missionskyrkan inne i stan så hade vi på några år hade vi 1000 konfirmander. Oj. Där kanske 800 av dem var relaterade till idrottsklubbar. Det är ju fantastiskt. Ja. Vilken bra relation. Ja, fantastiskt var det. Och det lärde mig mycket och det gav mig så otroligt mycket. Just det här att få vara med där. Så att hockeyklubben började med hockeyklubben så jag var involverad där. Jag var ordförande där ett tag och sen hade jag hand om lite sådana här. Spelade du själv hockey då? Nej. Nej. Ja, jag har fuskat lite på sådana här, välgörenhetsgrejer. Jaha. Men det är ju mer, det lockar ju mer till skratt än förundran. Mera hobby. Ja. Ja, men det låter spännande. Det är ju fantastiskt. Du är ju säker om att du fick se en del komma till tro utav dem också. Ja. Och bli med i församlingen. En av de finaste julklappar jag har fått. Mm. Det var julen 2008. Jag skulle sluta som pastor i Lidköping för att börja jobba med Alfa. Vi kommer in på det senare. Mm. Så hade vi en julnattsgudstjänst. Och så kommer det fram en 19-årig kvinna till mig efter det. Och så tittar hon på mig och säger så här: Anders, känner du igen mig? Ja, vänta nu. Ja, jag heter, så sa hon sitt namn. Mm. Jag har 2 saker jag vill berätta för dig. Och hon var har varit en idrottskonfirmand för mig då. Ja. Jag har fått ta emot Jesus och jag har fått allsvenskt kontrakt. Nej. Jo. Fantastiskt. Ja, det var en sån härlig grej. Wow!
hon fick inte tag på Jesus riktigt under konfa-året. Nej. Men vi fick lägga en grund. Lägga en grund, ja. Och sen så fick hon tag på den några år senare. Den grunden är så viktig. Ja. Och jag tänkte på det när du berättade om söndagsskolan också. Det fanns ju vissa personer på Hönö där jag gick i missionskyrkan, ja, söndagsskola. Och det är Johan, mm, Alderblad. Ja. Och så är det Ragnar. Ja. Och så är det Bertil. Ja. Och så Erling också. Mm. De gav såna intryck faktiskt på mig. Ja. Man minns ju inte alltid vad de sa, men nu minns alla de här berättelserna. Det påverkade och la en grund. Ja. Och sen så gick man ju på barnmöten sen i Betel, de hade barnmöten. Ja. Och det var riktiga väckelsemöten faktiskt. Ja. Och hon som betydde mycket då, som hade de barnmötena, mm, var kusin med min mamma, hon hette Agnes Sörensson. Ja. Ja. Och hon gjorde ett starkt intryck på oss barn, på mig också. Och som fick mig att som ung avgöra mig där. Ja. Fast det inte höll sen. Men just det du fick där. Just det. Det satt där sen. Ja. Oavsett vad som hände sen. Mm. Och jag brukar säga det till folk när jag liksom pratar om det här. Vilka är det som har varit med och fört dig till tro? Mm. Om man då hittar de där 5-10 personerna. Mm. Har du talat om det för dem? Mm. Om de fortfarande är vid livet? Jag tror att den uppmuntran, jag har själv fått den bekräftelsen från någon gång sådär då. Att, mm. Och att liksom få den bekräftelsen att man har fått betyda någonting på den andliga resan för någon annan. Ja. Det är häftigt. Ja, det är ju det handlar om också. En församling och alla medlemmarna har ju den uppgiften egentligen. Ja. Det här med Alfa, du nämnde nu, ja. Det var det vi tänkte prata om. För jag är väldigt imponerad av just den verksamheten. Den har varit i många år. Och jag har pratat med en del pastorer. De säger, de mest medlemmar som vi har välkomnat i församlingen, det är de som gick på Alfa-kurs. Mm. Så vad är en Alfa-kurs? Ja, det Alfa är ju en grundkurs i kristen tro. Är det någon som heter Alf som har startat det här? Ja, man kan ju tro det. Ja. Alfa är första bokstaven i grekiska alfabetet. Ja. Det betyder att det är en grundkurs i kristen tro. Mm. Och det har liksom sitt ursprung i anglikanska kyrkan i centrala London. Det finns en kyrka där som heter HTB, mm, Holy Trinity Brompton Church. Mm. Och där kan man väl säga att de är moder för detta och det började där som en kurs för kristna troende att fördjupa sin tro. Och så upptäckte man att det här är någonting som funkar för människor som söker en tro. Mm. Och då blev det ju världens största kurs i kristen tro kan man säga. Jaha. Och det är en grundkurs som tar upp basgrejerna då med den kristna tron. Aha. Och i England kallar de det inte för kurs längre utan de säger bara Alfa. Det är så pass känt. Ja. I did Alfa. Mm. Ja. Och jag tror att det finns, i Sverige är ju ett kursland. Vi är ju vana vid att gå kurs. Ja. Målarkurs och skrivarkurs och allt det här, va. Så för oss så kanske det passar då att säga att det är en Alfa-kurs. Vad är själva syftet med den kursen då? Att hjälpa människor att lära känna kristen tro och att hitta kristen tro. Mm. Rakt upp och ner. Rakt upp och ner, ja. Mm. Och liksom den vägen ser väldigt olika ut. En del, det är ju ett frivilligt val. Ja. Men ändå att få lära känna den kristna tron och veta vad det är man säger ja eller nej till eller tar ställning till. Ja. Det är ju så viktigt, tror jag. Hur lägger ni upp en sån kurs egentligen? Mm. Vad händer? Ja, Alfa är ju just A att stå för att alla är välkomna till att börja med, va? Mm. Alfa stavas ju A-L-P-H-A. Mm. L står för lära med ett leende. Man ska ha en trevlig kväll. Mm. P står för prestationsfri gemenskap. Man landar kring en måltid. Jaha. H står för hjälpa varandra. Man pratar i en mindre grupp. Mm. Och det sista A står för att allt får frågas. Jaha. Det är basen då. Och sen så kommer man till en alfakväll så börjar man med att käka tillsammans. Äter mat? Man äter mat. Mm. I höst har vi haft en alfakurs på Hönö nu då. Mm. En fantastisk kurs som vi tyvärr på grund av corona inte riktigt nådde i mål med nu då. Det är för många då? Ja, det är för många. Ja. Och då har vi haft fantastisk käk liksom. Församlingsmedlemmar och lite annat folk har lagat mat och så. Mm. Har folk landat där på kvällen och kanske kommer direkt från ett jobb eller från en stressig situation hemma, ja, kanske. Så får landa då
med mat och sitta och småprata en halvtimme. Okej. Okay. Och sen lyssnar man på ett föredrag. Mm. Och det föredraget är, det är likadant över hela världen, de ämnena. Ja. Så när jag håller föredraget så vet jag att det finns en pastor i Afrika som håller det föredraget också. Fast, ja. Fast målar upp det på sitt sätt. Samma ämnen liksom. Det är vissa ämnen för ja. Varje gång då som är en planering. Ja, det är det. Ja, det är en väldigt tydlig planering. Mm. Och sen så efter föredraget så sitter man i en mindre grupp och samtalar. Då brukar jag tänka så här, då är det inte en diskussionsgrupp utan det är en samtalsgrupp. Det är inte du har rätt eller jag har rätt eller Nej. Du har fel och så. Utan det finns liksom inget. Man får lägga undan allt det där, va? Bara ventilera liksom. Ja, olika. Och du vet att vi som har varit troende ett tag då, va? Mm. Vi får inte leverera de rätta svaren. Nej. Alltså vi får inte liksom, nej men så här är det, förstår du. Så ska man inte säga. Det ska komma liksom. Ja, det ska komma. Men där har du den där listigheten som Jesus talar om. Mm. Att man ska vara listig som en orm och menlös som en duva. Ja, och att människor ska få vara där de är i sitt sökande. Ja. Att vi inte trycker in någonting i en annan människa. Nej. Utan vi måste lita på, för att i varje alfakurs som startas så börjar en andlig process i varje människa som går en alfakurs. Ja. Antingen man har varit troende ett tag eller söker en tro. Mm. Eller kanske är ateist. Och liksom vad man nu är någonstans på den här banan då. Ja. Så börjar ändå en andlig process. Och då måste man lita till att den processen leds av den heliga ande. Mm. Och då behöver inte jag leverera en massa präktiga religiösa svar. Nej. Och det är befriande. För ordet i sig själv är ju ett sådd egentligen. Ja, just det. Så det är ju det som, det är inte våra argument som Nej. Leder till någon tro, utan det är ju Guds ord egentligen som läggs ner så som en säd och så får det växa och gro och spira och så småningom så kommer det en skörd. Ja, för många är det ju så, det är inte bara en omedelbar Nej. Beslut för någon. Nej. Jag menar det är en process. Och det är min längtan att församlingen ska få vara en sån plats där processen får ta den tid det behöver i en människa. Ja. Men att den enskilda människan alltid ska känna sig välkommen och mötas av en varm blick och ett hjärtligt och varmt ord. Liksom. För den här mognadsprocessen leder ju då till en skörd till slut. Ja. Där jag känner att det jag har varit med om nu, det jag har läst, det jag har hört. Jag måste ta ställning till det, antingen ja eller nej. Ja. Så de här, vilka människor är den avsedd för, kan man säga? Alla. Alla? Ja. Det är verkligen alla. Ja. Och vi har haft människor i våra alfakurser. Jag höll mitt första alfaföredrag våren 2000 i Lidköping då. Ja. Då var jag ungdomspastor i Lidköping och så åkte föreståndaren, vi hade första alfakursen våren 2000 där. Och så skulle föreståndaren vara borta några veckor. Mm. Så då sa han, kan du ta ett av föredragen? Mm. Gärna, sa jag. Mm. Och sen dess har jag har inte släppt det. Jag tror jag har haft ungefär minst en alfakurs varje termin sedan våren 2000. Det är fantastiskt. Ja, jag tror inte det är. Var du chef på något sätt för Alfa? Eller? Ja, från och med 2008 var jag, man säger ifrån, det var en sån där roll som jag fick ifrån Alfas, Alfa London tillfrågade mig om jag kan tänka mig att ta den rollen i Sverige. Och så naturligtvis utifrån att styrelsen i Sverige också tyckte det var okej. Okay. Mm. Och på den tiden satt jag i styrelsen för Sverige, så jag bytte roll från ordförande till national director, alltså alfaledare helt enkelt för Sverige. Mm. Och det började jag med 2008. Ja. Och det var, så det finns en organisation i Sverige med en styrelse som leder och utvecklar arbetet nu. Ja. Och nu är den som, de följer upp det också då? Ja, absolut. Och Karl-Henrik Jaktlund tog över efter mig. Han var ju, skrev ju för Dagen då ett tag och sen så tog han över efter mig. Aha, okay. Och nu är det, finns själva
kontoret i Falköping. Mm. Och där poängen med Alfa Sveriges kontor är ju att utveckla redskapet. Mm. Och att vara en resurs för våra alfakurser i Sverige då. Ja. Och, vilken åldersgrupp har mest anammat just den här kursen? Kan du... Jag tror att i Sverige åldersgruppen någonstans runt 50 skulle jag kunna tippa, 40-50. Ja. Men det, grejen är att den bör sjunka. För det här är ett sånt bra redskap. Ja. Så att det finns liksom ingen anledning till att man ska vänta med att gå en alfakurs tills man har kommit dit. Kunde man tänka sig att konfirmationen skulle kunna vara... Ja, där är, vi har, det finns, Alfa Sverige har ett redskap som heter Youth Alpha. Ja. Ungdomsalfa. Och det finns en filmserie med föredragen. Ja. Den har vi i våra konfagrupp nu. Ja. Och vi i Hönö Missionsförsamling, vi har ju en biograf. Ja. Ja. Så förra torsdagen, var tredje torsdag har vi gjort så att vi går till biografen och så har vi ett föredrag. Ungdomsalfa. Så vi går igenom ungdomsalfa med våra konfirmander. Och så, det är fantastiskt bra alltså. Det är ett sånt riktigt bra redskap. Ja. Eftersom det går att se på filmen del så kan man också tänka sig att göra en alfakurs på tv. Ja, absolut. Det vore inte dumt. Nej. Har det förekommit? Ja, jag faktiskt... Eller är vi pionjärer du och jag på det här? Nej, jag har faktiskt haft alfakurs på en annan kristen kanal. Ja, det har du. Okej. Men det man missar, som vi behöver tänka igenom då innan vi sparkar igång det. Mm. Det man missar är just själva samtalsgruppen. Det är klart. Men nu finns ju Alfa online. I dessa tider, coronatider, så har man ju i England då utvecklat ett Alfa online-koncept. Mm. Så man möts på Zoom. Jaha. Och det, för att det är i den lilla gruppen som det händer mycket grejer. Mm. För där öppnar man sig för varandra. Jo, det är klart. Det blir något annat. Man, men det finns ju en lösning på det med, naturligtvis. Ja. Har du något exempel, ett eller två kanske, flera kanske du har, men där det verkligen har märkt att det gick hem och ja. De anammade det och de tog emot ja. Och, liksom, ja. Och avgjorde sig. Berätta. Ja. Det var en ung man. Kanske var 25-årsåldern. Mm. Det var i Lidköping då. Vi skulle starta kursen i en januari kväll. Och det var riktigt kallt ute. Mm. Men han vågade inte gå in i kyrkan. Han hade inte varit i kyrkan innan. Så han gick runt kyrkan sen några varv. Till slut så kliver han in. Och så möts han av en vänlig person där inne. Då. Och så landar han på alfakursen, går alfa och kommer till tro. Mm. Och idag är han en aktiv medlem i en församling i Lidköping. Fantastiskt. Ja. Och jag har många sådana exempel. Och människor som har fått lämna New Age till exempel. Ja. Men det är frågan om, mycket beror ju på okunskap. Ja. Gå ut, sa Jesus, gör alla folk till lärjungar. Mm. Det är ju ett fantastiskt tillfälle att göra lärjungar på det här viset. Ja. Ja, och sen så, du vet, för mig då, som pastor, att få sitta ner med människor som brottas med de här frågorna, va? Mm. Jag kan inte tro det här, liksom. Jag vet inte hur jag ska få ordning på de här grejerna. Nej. Att få höra en människas tankar, jag tror att det är, man vitaliseras. Alltså det gör någonting med mig. Varje alfakurs gör någonting med mig. Ja, och det blir så. Och nu är det så att jag och min fru, vi är engagerade i Alfa i församlingen på Hönö då. Mm. Och så på kvällarna när vi går hem efter Alfa så alltså, huvudet är fullt på båda oss. Liksom. Vad är det som händer egentligen? Vad är det som sker? Ja. Och det är så häftigt. Men den här kommunikationen, vi hade en gäst här igår. Och vi var inne på det här lite med att ha kontakt med människor. Mm. Och hur viktigt det är att liksom... Att församlingen når ut. Mm. Jag menar, det är ju ingen grupp för inbördes beundran bara som det lätt kan bli. Nej. Vi och vårt och våra fester och vår tro och allt detta. Mm. Jesus sa, följ mig ska jag göra er till människofiskare. Ja. Att ni ska fånga upp människor. Och det är väldigt beroende av att man har ett utåtriktat arbete. Ja. Och det blir ju en församling. Mm. Som jag hörde för en del år sedan, en församling här i Sverige som
Han kom som ung pastor till, till en stad. Det satt bara gamla. Och han kände kallelsen lite. Och han sa till Gud, ska jag sitta här nu bland de här gamla och undervisa de här? Vad menar du Gud egentligen? Nej, sa Gud till han liksom, att du ska inte sitta här. Ni ska gå ut och folket. Så de beslöt att de som kunde, de som ville, skulle göra besök i hemmen en gång i månaden. Sådär, med en liten traktat. Och sådär. Vi är från den församlingen och vi bara hälsar välkomna när ni vill och kan och så vidare. Och vi ber för och så vidare. Va? Ja, det gick ju en månad, det gick ju två månader och det gick ju tre månader. Ja, det var väl det vi tänkte. Det blev ingenting utan den här visionen. Vet du, man ska ha snabba resultat. Det är McDonalds nu, i bilen ska det ske. Eller hur? Ja. Det är vårt tänkande just så här. Och vi har dåligt med tålamod ibland när det gäller just den här biten. Men de fortsatte. Till slut så började en del tänka, kanske vi skulle gå dit. De är väldigt angelägna. Och så började någon att komma och så hörde de ordet predika. Och så blev den frälst. Och så var det, och detta var underbart. Och så berättade de för nästa. Och så kom de med och så tog de med hela tiden. Så det höll på länge och de fick dopförrättning på dopförrättning i församlingen. Fantastiskt. Fantastiskt. Och det var ingen stor väckelse och med det här, utan just det här med undervisning. Man fick reda på vägen. Jag säger det, kan vi bara visa vägen, då har vi gjort rätt mycket. Ja, men jag tror det med, och det är liksom någonting jag har fått lära mig. Jag har ju lite av evangelisten i mig. Det vill säga, jag gillar ju det snabba klippet. Ja, vi gör ju det. Men det här har fått lära mig att man måste ta, man måste låta processen ha sin gång. Och det är lite skönt. Alltså John Wimber, jag var på en konferens med John Wimber i Lisebergshallen 1988. Och då, då handlade det mycket om förbön och bön för sjuka och så. Och då sa han så här att vi ska göra det naturliga, men Gud ska göra det övernaturliga. Och jag tycker man kan ta in det i det här också. Alltså det naturliga för oss som församling är att ha en öppen dörr. Att möta människor, att bygga relationer, att presentera våran tro. Men det som händer i människan, det måste ju ändå, vi måste ändå lita på att Gud verkar. Och det gör ju att jag kan säga... Det gör han ju också. Ja, gör ju det. Det är gott. Men en del är ju, de opererar ju nästan så att Gud, han... Gud kom ju bland oss. Han har varit, han har varit borta länge, sa jag till en broder. Lite humor i det. Men jag vet vad de menar. Att vi vill se resultat. Det är ju evangelistens där. Men Gud, det som har gått upp mer och mer för mig, Gud är alltid med oss och Gud verkar. Gud svarar på böner hela tiden. Han jobbar, det är det enda han gör. Han håller på med människor hela tiden. Och han talar genom ordet, han talar genom dig, genom mig, genom alla andra. Så, och bara han ser en kyrka så säger Gud någonting. Eller hur? Ja, så är det ju. Och, det, och då måste vi som kristna, tänker jag, lite gärna vila i det då, va? Att Gud vill verka. Och förtroende för Gud och den heliga Ande. Ja, precis. Och inte krångla till det för mycket saker och ting. Utan jag tror att det nu mer än någonsin på grund av den här rådande situationen som vi har i vårt land och i vår värld, så tror jag när vi kommer ur det här med corona, så tror jag att relationen och mötet, det är, kommer att vara så viktigt. Det kommer att betyda mycket mer än vad det har gjort kanske. Det tror jag. Va? Ja, jag tror det. För jag menar, det, nu saknar man ju den gemenskapen. Och det är klart, det går ju online och så vidare. Men ändå, så det personliga mötet, det är väldigt viktigt. Ja, det är det. Och den personliga kontakten. Ja. Jag tänkte så här, hur många församlingar på din tid när du hade koll på det hade alfakurser här i Sverige ungefär? Ja, men det var några hundra församlingar. Det var det? Ja, det var det. Och det var... Det kunde vara fler, eller hur? Ja, absolut. Vad beror det på? Jag vet de inte om det? Eller... Och exempelvis, vem ska de ta kontakt med nu? Hur får man kontakt med Alfa? Det bästa är att göra det på via Alfa Sveriges hemsida. alfasverige.se. Säg det. Får alfasverige.se. Där har du en bra kontakt med Alfa. Och då riktar du dig till? Ja, alltså både den som vill gå en kurs. För att
nu startar vi på Hönö vår nästa kurs 20 januari. Mm. Och när vi då registrerar vår kurs på Alfa Sveriges hemsida. Mm. Så om du då vill gå en kurs så kan du knappa in på Alfa Sveriges hemsida var du bor. Mm. Och då hittar hemsidan en kurs åt dig. Och då får du en träff på Hönö. Aha. Så om du vill gå en Alfa-kurs så ska du söka upp Alfa Sveriges hemsida. Vill du hålla en Alfa-kurs så ska du kontakta Alfa Sverige. Ja, just det. Jag tänker, varenda pastor skulle vara intresserad av en sån där, tycker jag. Men så har ju inte fallet, kanske. Nej. Tyvärr. Nej, det, så är det nog. Och en del, jag tror också att en del ger upp lite för lätt. Man har kört det med uthållighet. Ja, man har kört det några gånger och sen, nej, det håller inte. Det ger ingenting, nej. Och nu finns det ju en Alfa-filmserie också. Som Nicky Gamble, han som är huvudet för Alfa Worldwide. Han har gjort tillsammans med medarbetare. Då. Mm. Den är otroligt fin och bra. Otroligt fräsch. För det är ju ett komplement kan man säga. Mm. Det är ju ett komplement till hela församlingens arbete. Ja, det. Det finns inte, det är ju inte bara det. Vi kommer ju nu, både du och jag, från en fiskarö. Ja. Hönö var ju en gång i tiden Sveriges största fiskeläge. Egentligen. Mm. Hela hamnen full av fiskebåtar. Ja. Det fanns inte plats för en liten jolle knappt. Nej. Det var fiskebåtar alltihop. Nu är det tvärtom precis. Mm. Nu är det bara stora, fina lyxbåtar. I alla fall, det var fiske det handlade om. Och det finns många sätt att fiska på. Ja. Du har sportfiske, du har med krok, och du har med dörj, och du har med skäddgarn eller skäddgarn. Ja. Och så har du då bottentrål och flyttrål och allt det här. Det finns många sätt att göra på. Mm. Men hela målsättningen är ju... är ju inte själva metoden, utan det är ju bara medlet. Just det. För att få så mycket fisk som möjligt. Mm. Och det har försvunnit, det finns ingen trend, tycker jag, i det, speciellt idag, som det kan finnas i just helande ett tag, och sen är det andedop, och så är det karismatiskt, och så är det bönegrejer och allt det här. Det är som har trender hela tiden på olika saker. Vad som behövs nu, det är en riktig trend, om man säger så, använda det uttrycket, när det gäller att vinna människor för Gud. För det är ju det som det handlar om. Att rädda människor och ge dem ett evigt liv. Liksom. Ja. Och det är klart att det är ju det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Det här är väldigt intressant. Ja, men det här, det här. Är det något mer i den här genren, eller i det här området, ska jag säga, som du tänker på, som du skulle vilja... Jag tror ju att det är bra för alla med en Alfa-kurs. Mm. Det är bra för mig som troende att få möta människor som inte delar tron. Att få ge skäl för min tro ibland. Mm. Jag tänker på hur gör man, hur gör ni på Hönö när ni inbjuder till? Går ni ut till alla brevlådor eller till alla hem? Vi har gått ut i alla brevlådor. Ja. Och vi har gått ut på den här, vi har ju så här en neontavla vid färjeläget. När man kör av färjan när man åker till Hönö så finns det ju en stor tavla där som kommunen har. Där har vi gjort reklam. Aha. I lokalbladet har vi gjort reklam. Och sen så, det bästa är när jag bjuder med mig dig. Ja. Den personliga inbjudan. Ja. Relation igen. Ja. Det är det absolut bästa. Jag brukar ibland nämna om det. Jag kom till en plats i Sverige. Jag hade ett tältmöte. Mm. Och kom i kontakt då med församlingsmedlemmar där naturligtvis. Och en av dem, ett par, sa vi har som bönämne en familj som jag har fått kontakt med. Barnen började i söndagsskolan. Mm. Men de är inte alls troende. Men vi har fått bra kontakt. Och vår bön är att de ska bli frälsta. Och vi har träffats ofta. Vi är bjudna hem till dem. Och vi bjuder hem dem. Vi har åkt på semester. Vi har åkt skidläger. Eller skidsemester och sommarsemester. Och diskussionerna är hårda ibland. Och de är så nära. Mm. Så efter att han har lyssnat på mig på kvällar så sa han. Jag ska bjuda dem på möte. Ja. Jag såg den familjen som kom där. Och de var ju väldigt intresserade, kunde du märka och så. Och de kom tillbaka nästa kväll. Först var det fredag då, och sen var det lördag. Och de var märkbart tagna, kunde man märka. Du vet vad jag pratar om. Mm. Att de såg väldigt fundersamma ut.
Men jag inbjöd till bönerummet, till kyrkan, lägerkyrkan, vad det var, och vi gick in där. Jag trodde de skulle komma in där, men kom inte. Nej. Så vi gick in på kafeterian, vi åt våfflor och satt, och så kommer han, Evert, in och så säger han, du, sa Donald, kan du komma ut och hjälpa mig, sa han, kan du komma ut och hjälpa mig? Vadå, sa jag. Har du vet den familjen, jag har pratat med dem, vi har gått på stranden här nu fram och tillbaka utanför. Och de är så nära Guds rike, sa han. Så, kan du komma och hjälpa mig, kan vi vinna dem ikväll? Mm. Han ville istället såklart. Jaha, sa jag, det kan jag göra. Så vi gick ut och hälsade på dem. Och just det här med att ta det där avgörandet, det var liksom svårt för dem, va? Och jag sa så här att jag tror nästan att om jag tog er i handen här nu så drog inte kyrkan, skulle ni följa med? Nej, så, nej, men det ska jag inte försöka med, sa jag heller. Det är det jag vill säga. Men jag tycker så här att ni ska gå hem nu efter det här, och så ska ni prata om det här. Och när ni kommer fram till att det här är det viktigaste och det bästa som ni kan göra, så är det ingen annan som gör det för er eller hjälper er, utan ni tar ställning själv, hemma. Ja. Ja. Ja, säger frun så här att, ja, vi ska lova dig att vi går hem, sa hon, det är det första. Ja. Men sen och så lovar vi att vi ska prata om det, men de mer lovar vi inte. Men nästa morgon när vi kom till förmiddagsgudstjänsten så kommer han emot mig springande i slutet på mötet. Vi skulle ha bön på knä den förmiddagen. Och så säger han, nu är de frälsta. De ringde mig 1:30 i natt och sa, nu är vi frälsta. Vi har inte kunnat sova en blund. De kunde ju ha väntat tills imorgon, sa han. Men jag är ju så glad. Ja. Och det var inte vårt möte. Nej. Som var avgörande. Nej. Utan det var en process. Precis. Vittnesbörd, kontakten. Det är det handlar om väldigt mycket. Ja. Och det är vi dåliga på. Ja, det är vi. Och syftet med den här samtalsstunden. Det är just detta. Att vi ska få inspirera folk. Att gå lite längre. Och jag tänker också på de som kanske ser det här programmet. Och som inte har en tro. Men som är nyfikna på tron. Precis. Till dem skulle jag vilja säga ungefär det du sa, att liksom, ta det lugnt. Mm. Gud har ju all tid i världen för oss liksom. Mm. Men slarva inte med ditt sökande, slarva inte med den frågan, utan ta den på allvar om du har den här inne liksom. Ja. Det tror jag är viktigt liksom. Ja. För alla vi människor kommer till de här frågorna förr eller senare. Vi gör det. Jag är fullständigt övertygad om att någon gång i livet så går man igenom den där perioden då man undrar över, är detta allt? Vad är meningen? Mm. Finns det en Gud? Ja. Och jag brukar säga så, nu ska vi inte prata om död, men jag brukar säga så om på begravningar. Mm. När man håller ett griftetal över någon så brukar jag säga så att för en del är döden ett frågetecken. Mm. Händer det något efter detta? För en del är det ett kommatecken. Det måste väl finnas en chans till. Mm. Så tror man på reinkarnation eller någonting. Mm. För en del så är det en punkt. Nu är det slut, det blir inget mer. Men för mig som har en tro så är det ett utropstecken. Wow! Fortsättning följer. Mm. Och den frågan måste man ta på allvar någon gång i livet liksom. Ja. Absolut. Jag menar, det är någonting med tanke på att Gud har lagt ner evigheten i varje människa. Det kommer vi inte ifrån. Nej. Vi kan ju protestera hur mycket som helst. Mm. Det har man rätt att göra. Ja. Men det är viktigt att folk får evighetsperspektivet i dagens läge. Ja, och då är det ju ännu viktigare att vi som kyrka, då, som kristenhet i Sverige, liksom, ger människor det utrymmet att få söka i sin egen takt. Ja. Alltså Paulus skriver så här, jag tänkte på det här bibelordet, att det handlar inte om förkrossande vältalighet, säger han. Det enda jag ville veta av det var Jesus Kristus, den korsfäste. Ja. Och mitt tal om min förkunnelse övertygade inte med vishet. Men bevisade med ande och kraft. Och er tro ska inte vila på mänsklig vishet utan på Guds kraft. Ja, just det. Och det skulle jag önska att vi som församlingar kunde känna den vila där i. Ja. Att det är Guds kraft det handlar om. Och låt mig få vara ett redskap för den. Absolut. En dag till. Ja. Det vore inte fel. Väldigt bra. Väldigt bra.
Man ska svara på den dagen man har. Mm. För idag är frälsningsdag. Ja. Nu är den medborgerliga tiden. Så det är ju också en viktig sak att inte man skjuter för mycket på framtiden. För det hörde man ju förr att ja, jag ska bli frälst när jag blir gammal och sånt och har något mer att leva för. Det är ju att ha en felaktig tro, ja. En felaktig målsättning. Då kanske vi som kyrka har målat upp tron på ett ganska felaktigt sätt. Ja. Om det inte är mer än bara en räddningsplanka för evigheten. Ja. Det är ju mer än det. Ja, det är ju det. Det är ett liv. Det är någonting som berikar mitt liv här och nu. Ja. Och det skulle jag önska att vi som Hönö missionsförsamling fick vara en sån plats. Ja. Där människor kunde känna, jag får vara som jag är. Jag får fundera över detta i lugn och ro. Jag får, ja. Men behöver jag hjälp så får jag, alltså du vet, i det här va? Ja, väldigt bra. Jag längtar efter. Det önskar vi verkligen. Ja. Och jag tror förutsättningarna finns där. Ja. För inte alla kan göra allting som andra gör så finns det alltid en grupp av människor som kan göra mycket. Just det. Och bara en människa kan betyda väldigt mycket. Mm. Väldigt härligt. Vi ska fortsätta. Tiden rusar iväg. Oj, vi ska få en sång nu och så återkommer jag strax. Ja, är det sant det finns en himmel, sjöng broder Donald Brädgård. Det är så här att det är sant. Vi tror det. Att det är sant. Vi har upplevt en hel del av Gud och därför så är vi förvissade i våra hjärtan om att det finns en himmel. Därför finns den här kanalen, Vision Sverige, för att tala om för människor att det finns en plats som är fullkomlig och som är evig. En plats där vi människor ska samlas en gång. Vi har inte möjlighet att prata om det nu, vår tid är strax ute. Men det är så här att för att kunna ha de här sändningarna och ge ut evangelium så kostar det pengar. Både hyra lokal, det kostar på satellit, väldigt dyrt. Så det kostar pengar och därför behöver vi göra en insamling. Varje program vi säger, var med och stöd oss. Och jag vill läsa upp några som kan uppmuntra er och inspirera er. Som har gett pengar. 100 är från Finn. Och 100 är från Kristoffer. Och så har vi 200 från Agneta. 500 från David. 500 från Peter. Och så har vi då 500 från Torborg. Och så har vi 1000 från Sune. Och 100 från Margareta. Vi har 100 från Rakel. 200 från Ruben. 200 från Anita. Kenneth har gett 300, Harriet har gett 500 och Hans Alvin 500 och Marie-Louise 1000. Hoppas att jag läser rätt nu, jag läser vad jag ser här i alla fall i vad jag har fått. Och 100 ifrån Mona och Veine 300, 500 från Johan, 500 från Birgit och Monica, Göran 500, 500 från Eva, 600 från Marianne och ja, och så var det en till som försvann där. Och vi är så glada och tacksamma för att säga för det. Och nu har TV-chefen sagt så här att vi har startat nu då den här veckan en julinsamling med julgåvor. Och den som ger 500 kronor som julgåva till Vision Sverige ska få då två saker. Först en CD ifrån Johan, eller ja, ifrån Vision Sverige, men en insjungning från Johan och Gunilla Sigvardsson. Jag har den CD:n själv, jättebra, många sånger på den. Och den får ni som gåva plus en julkalender. Så ni som ringer in eller skriver in och ger en gåva på 500 kronor eller mer får en CD och en julkalender. Det är bra va? Given och edel ska vara givet kan man ju citera. Så ge en gåva så får du en gåva tillbaka. Du köper inte det här utan du ger en gåva inför Gud och till Gud och till hans verk. Om du tror att det här har betydelse, det vi håller på med, att på det här viset förmedla detta
enda budskap som kan frälsa och förvandla människor. Då är vi jätteglada och jättetacksamma att du vill göra det. Vi kommer om en liten stund att avsluta vår avdelning här och vi hälsar sedan Eva Vindahl med gäster och tar hand om resten av kvällen här och förbön. Du kan också skriva in dina bönämnen här på Facebook och på Facebook-sidan. Men vi är så glada och tacksamma för att Anders Marklund kom till oss ikväll och vi fick prata om just det här Alfa. Vi hade tänkt mer vi skulle prata om, men vi hann inte det, men vi har ändå involverat budskapet. Och jag har bett nu Anders att han ska ge oss ett ord till slut och en inbjudan här innan vi avslutar ikväll. Tack ska du ha för att du kom. Ja, tack för att jag fick komma. Väldigt roligt att du gjorde det. Det var roligt att få komma hit och få prata med dig. Ja. Vi springer ju om varandra på öarna ibland. Så här, va? Och... Då har vi inte tid. Nej, precis. Om vi inte tar oss tid. Jo, då hade vi säkert tid också. Ja. Men varsågod, ge oss ett Guds ord. Ja, jag tänker så här, va? Att där, vi lever ju en väldigt speciell tid just nu. När det finns så mycket av isolering. Att vi sitter hemma, människor sitter hemma och du kanske sitter där framför skärmen eller tv nu och kanske inte ens har varit i en affär på 8 månader och handlat mat själv. Det är en påfrestande tid. Och det är en tid som inte alls är bra på grund av de här sakerna som händer då. Och så mitt i detta då så ska vi snart fira advent och vi ska fira jul. Och så är det en av de absolut viktigaste högtiderna för kristen tro. Att Gud blir människa i Jesus Kristus i ett litet stall i Betlehem. Och jag skulle vilja ändå trycka på det, just det där goa med det som händer i de här tiderna nu från första advent och framåt. Va? Att det faktiskt är så här att när Gud blir människa i Jesus Kristus, så handlar det om dig. Det handlar inte om någon annan, utan just dig handlar det om. Och det är så viktigt att du får känna det, att den kristna tron är inte en tro för vissa, utan är en tro för alla. Och i Bibeln så finns det mängder med bibelställen som talar om just detta. Jag satt med min mamma i januari 2005, eller februari kanske det var, det är ju alltså 15 år sedan. Hon hade fått en diagnos som gjorde att hon inte skulle överleva. Och hon som hade då, som du som har sett programmet, hade hjälpt mig och tagit mig till kyrkan. Vi sitter i soffan hemma hos henne och i Borås. Och så tittar hon på mig och så säger hon så här: Anders, räcker min tro? Hon som varit troende hela livet. I den situationen som var full av oro för vad som skulle hända och hur sjukdomen skulle utvecklas och så vidare. Så säger hon så här: Anders, räcker min tro? Och då tog jag fram min bibel och så läste jag ett bibelord från första Johannesbrevets 5:e kapitel och den 13:e versen. Och där står det så här: detta skriver jag till er som tror på Guds sons namn, för att ni ska veta att ni har evigt liv. Och så tittar jag på min mamma och så säger jag så här: mamma, din tro räcker. Och jag skulle vilja säga så till dig nu, som har en bekännande tro på Jesus Kristus, men som ibland funderar över det här, håller det hela vägen. Så skulle jag säga till dig att din tro räcker. Och så skulle jag säga till dig som tänker att jag är nog inte tillräckligt bra för den där kristna tron. Det är ingen av oss som är tillräckligt bra för att prestera oss till detta. Det var därför Gud blev människa i Jesus Kristus. För att du och jag ska kunna luta oss mot Jesus och säga: Herre, här är jag. Ta emot mig sån som jag är. Det här är vad du får, Herre. Jag kan inte göra bättre än så här. Och då så svarar han helt enkelt som han gjorde till rövaren på korset: från och med idag ska du vara med mig. Alltså du är inkluderad i det som Jesus har gjort. Han bara väntar på att du ska säga just det här: Herre, här är jag.
Så skriver Romarbrevet så här i det 15 kapitlet och den 13 versen, och det vill jag skicka med dig innan jag ber. Må hoppets Gud fylla er tro med all glädje och frid och ge ett allt rikare hopp genom den heliga andens kraft. Glöm aldrig att du är älskad av Gud. Gud blev människa för din skull och han dog och uppstod för din skull. Och korset är liksom hans utsträckta hand till dig. Här är jag, vill du ta emot här? Nu vill jag be, och jag vill be för dig som känner att jag måste få ta det steget och göra den bekännelsen. Herre, jag tackar dig för den här kvällen. Det är fredag idag och det är fredag den 20 november. Jag tackar dig för var och en som ser och följer det här programmet. Tackar att alla människor är älskade av dig så högt att du har dött och uppstått för oss var och en. Ingen faller liksom utanför det. Nu ber jag speciellt för den eller de som ser på det här och som känner att jag skulle så gärna vilja ta emot Jesus. Tack Herre för de som just nu gör det genom att säga Herre, här är jag, ta emot mig. Vi ber dig Far, flytta in i människors liv. Tack att vi får dela varje dag, varje timme av dygnets alla timmar med dig Herre. Och att du har lovat att vara med oss. Och att du vill fylla oss med glädje och hopp och frid Herre. Just i en tid som denna. I Jesu namn. Amen. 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 Tack. Anders, väldigt fint. Och tack för att du har varit med och tack att du är med och att du ser på den här kanalen och att du låter den bli känd också bland dina vänner. Det är väldigt viktigt. Det finns många som inte vet att det finns kristen television i Sverige. Det finns flera kanaler. Jag tror det är 4 stycken. Vi är en utav dem. Och ju mer av fiskebåtar, ju mer fisk kan vi få. Och ju mer församlingar det blir, ju mer kan bli räddare för himlen. Och också när det gäller tv så når vi människor på olika sätt. Med olika stilar och olika program. Tack för det gåvor du vill sända in i fortsättningen här. Och tack för att du ber för kanalen. Och kom ihåg att den här kvällen går också i repris dagen efter, 8 på morgonen. Och sen så finns den på Vision Play. Som du kan gå tillbaka och titta om du vill. Då ska vi avsluta våran avdelning här med en sång. Och vi ses igen om en liten stund. Du är med oss. Då kommer Eva Windahl att ta över här med sina gäster. Så Gud välsigna dig i fortsättningen. Hej och välkommen tillbaka. Som ni ser så är det en helt annan programledare här just nu. Och jag heter Eva Windahl och har äran att fortsätta kvällen tillsammans med er och med mina gäster som jag alldeles strax ska introducera. Det är en fantastisk kväll och hittills så var det otroligt starkt att få följa med. Och jag hoppas att ni har det bra därifrån. Ni tittar och vi är klara och redo att fortsätta kvällen med gäster som jag har bjudit in. Och jag är väldigt, väldigt glad att få presentera för er där hemma. Clement och Sara Mukongi. Hjärtligt välkommen till TV Vision och till den här fredagskvällen tillsammans med oss här i studion. Vilka är ni? Och jag tänker börja med dig Clement. Berätta lite grann vem du är och berätta lite om er själva och introducera er. Mitt namn är Clement Mukongi. Född i Kongo, Kinshasa. Emigrerade till Sverige för snart 10 år sedan. Och är gift med min vackra fru Sara. Fantastiskt, du sa Kongo. Var någonstans i Afrika? Kongo, berätta lite. Kongo ligger i mitten av Afrika. Och jag kommer från huvudstaden Kinshasa. Så det finns två Kongo. Brazzaville och Kongo Kinshasa. Så jag kommer från
Det stora Kongo, om man säger så. Det stora Kongo. Precis. Fantastiskt. Ja. Vad är det för språk man pratar där? Det talar man franska, lingala, swahili. Uh-huh. Det finns en massa. Det finns i Kongo. Uh-huh. Men det som är känt för att det var ju koloniserad av det belgiska, alltså Belgien. Okay. Så att, det är franska som är... Så du talar français aussi? Oui, je parle français. Jag pratar ju franska eftersom jag ursprungligen kommer från Kanada. Och i Toronto det pratar vi ju engelska, men i Quebec och huvudstaden i Kanada, Ottawa, där pratar man ju franska. Mm. Så jag är ganska okej med mitt franska. Jag tycker det är så spännande. Och det är kul också att kunna få säga någonting på franska. Visst är det härligt? Okej, så franska och sen vad man, är det engelska man lär sig i skolan? Engelska också, ja. Okay. Mm, precis. Så du är uppvuxen i Kongo? I Kongo, ja. Det stämmer. Och, vad hände sen då? Berätta lite mer. Ja, det som hände sen... min styrpappa som tyvärr inte lever längre, okay. Simon Dixon, var gift med min mamma. Och så vi fick lov att emigrera hit och bosätta oss i Sverige. Okej, okay, fantastiskt. Vilken resa att åka sådär långt. Precis. Och Sverige, varför Sverige utav alla länder? Det var det landet som Gud planerade för oss. Okay. Så det kan jag i korthet säga. Så att, på vilket sätt var det Gud som vägledde er? Liksom? Som liten sa jag till mamma alltid att du ska gifta dig med någon och du ska bosätta dig i Europa. Okay. Men jag vet inte, alltså jag visste inte liksom vart eller när. Nej. Men du vet, när man är liten så ibland kommer det olika drömmar och man ser profetia som kommer och som man inte vet om det kommer att verkli. Och sen händer det. Fantastiskt. Så det var en jätte... Ja, det blev det bara. Vi ska alldeles strax prata lite grann om hur det var att komma till ett nytt land, Sverige. Men innan vi gör det så tänker jag bara... Sarah, you prefer to speak English? Yes, please. And that's good for me because I love to speak English. It's my language. So, Sarah, you and I were going to do some Swenglish tonight. Yeah. So... could you tell me, which means you're speaking English, och sen så översätter jag för er tittare där hemma. Så hon känner sig tryggare med engelska, men jag är jättebra på att översätta på svenska. Så vi kör lite Swenglish ikväll. Could you tell me a little bit about yourself and where you're from? Yes. Var kommer du ifrån? I'm from Congo. Okay. And the same as my husband. Mm. I grew up in the city, in the big city, in Kinshasa. Yeah. And when I was about 13 or 12, we moved to South Africa, and that way I was raised. We take it from there. Yeah. Hon berättar vilken fantastisk faktiskt resa Sara har gjort. Hon är också född i Kongo. Men när hon var lite äldre så flyttade de till Sydafrika, South Africa. Yes. How come South Africa? Hur kommer det sig att ni flyttade till Sydafrika? Because my dad... thought that it was best for us if we went there for study purposes. Mm. It thought like it was gonna create more opportunities for us. Mm. Så hennes pappa var den som ville jättegärna att familjen skulle flytta ner till Sydafrika. Och det berodde på, tänkte nu på utbildning av sina barn, att de hade större framtidsmöjligheter där i Sydafrika. Så okej. You're from Congo. You're moving to South Africa. Mm. De är ju från samma land, men nu har vi Clement i Kongo och Sara i Sydafrika. Mm. Hur träffades ni? Berätta lite. vi träffades, det började med att jag är gitarrist. Jag studerar musik. Mm. Och jag skulle musicera i Stockholm. Mm. Jag blev inbjuden av... några vänner i Stockholm. Han är som en stora brorsan som är Igge Latu heter han. Och några, det finns en som heter också Frère Billy. Mm-hmm. Så jag blev inbjuden dit och jag skulle musicera. Och någon gång så var jag och den vännen då som spelar piano Billy. Och så såg jag en vacker människa. En vacker människa. Ja, precis. Så jag tänkte bara, vem är det? Ja. Och där började det hela. Liksom. Var det liksom kärlek vid första ögonkastet i princip? Kan man säga. Var det så? Mm.
helt otrolig att ni liksom på något vis träffades på det sättet. Du berättade att musiker, vilken typ av musik? Ja, från början är jag för att jag kommer från en kristen familj. Okej. Okay. I Kongo. Det är, man kan säga gospel, kongolesisk gospelmusik. Okej. Men jag har fått en ära att studera lite improvisationsmusik okay. här i Sverige. Mm. Och det är så jag blandar det hela. Jag har mitt sätt att spela gitarr. Sen jag blandat det jag lärt mig av erfarna musiker och artister. Så du har din bakgrund i gospel. Och du är uppvuxen i en kristen familj. Men precis. Du fick möjlighet att utveckla just musiken här i Sverige. Precis. Även och, från Kongo som man säger så. Och där också. Det helt fantastiskt. Men ni har ju musiken gemensamt, eller hur? Mm. Så so Sarah, you are a fantastic singer. So I've heard, because I've heard you sing. Jag har så hört henne sjunga. Hon är en fantastisk sångerska. Och de har musiken gemensamt. So Sarah, could you tell us a little bit about the music that sort of you have in common? Kan du berätta lite om musiken som förenar er två? Yeah, so like Clement, I love gospel music. And I was first introduced to music through my dad. Because he used to play the piano and the guitar. Okay. So since I was 8 years old, I used to sing in church, in the choirs, and I've basically sang my whole life. Så Sara berättar för er tittare hemma att hon är ju uppvuxen i ett hem där musiken hade en väldigt central roll och det är pappan som spelade piano och hon är uppvuxen med musik hemma. Hon älskar att sjunga, hon älskar att lovsjunga och Clement och Sara, ni har ju en lovsångstjänst idag i Pingstkyrkan i Falkenberg. Men innan vi pratar om det så vill jag bara höra, hur var det då att komma till Sverige? Det måste ju vara helt, vilken skillnad liksom. Prata lite om det. För mig, jag kan säga att Guds plan förverkligades, liksom man säger så. Det bara hände. Bara pang, allting och gjorde alla de här processer man måste göra. Och det skedde väldigt, väldigt fort. Och sen hamnade vi här i 2010, den 26 juni. Okej. Okay. 2010? Ja, så det är 10 år sedan. Så det är 10 år sedan. Så ni har 10-årsjubileum i Sverige. Jag tror nästan att man får ta fram en tårta, eller hur? Det är ju stort alltså, 10 år i Sverige. Ja. Vad var det första ni tänkte när ni kom till det här landet? Det måste vara tätt. Ja, för det, jag måste vara ärlig, klimatet var lite klimatet. Så här, det var lite så där för att att komma från ett så här, jättevarmt land och komma till Sverige, det var bara liksom ni frös hela tiden. Jag kommer ihåg ibland jag tog på mig 3 sockar bara för det var så himla kallt. Eftersom det var så himla kallt. Ja, var någonstans när ni kom till Sverige, var någonstans var liksom första stället ni bodde på? Var det direkt här i södra Sverige? Falkenberg. I Falkenberg. Så ni kom direkt till Falkenberg? Så i Falkenberg, ja. Ni är riktiga Falkenberg. Ja, ni är riktiga hallänningar, helt enkelt. Ni två. Och ni är stockholmare, men jag är Falkenberg. Okej, okay, so you came to Stockholm first. Stockholm first. All right. Så Sara, hon kom till Stockholm när hon anlände här i Sverige. Så, och sen så träffades ni, som sagt. Och nu bor ni tillsammans i Falkenberg. Och du har också en son. You have a son from you know prior. In prior. Yeah. Mm. So how old is your son? Right now my son is 10 years old. Okay. So du har en son som är 10 år gammal. Yes. Och som går här i skolan i Sverige och han tyckte, vad tyckte sonen då? What was your son's reaction when you at first he thought the word was very, very difficult for him to adapt and the language as well. Yeah. I also thought the same thing, but right now he's enjoying life and he's very much pleased. Så hennes son hade lite svårt med svenska och jag kan förstå honom det, för så var det faktiskt för mig också. Ska jag vara riktigt ärlig, så det tog mig 20 år innan jag överhuvudtaget vågade ens säga 7. Så det är inte lätt när man inte är svensk och han i alla fall kom snabbt in i skolan och får kompisar och nu trivs han jättebra. Ja. Berätta lite grann om nu när ni står i lovsångstjänsten i Pingstkyrkan i Falkenberg.
Vad är det som gör att det är just lovsången? Är det er kallelse att stå i den tjänsten? Är det lovsången som Gud har gett er två? Och hur, berätta lite grann. Jag kan svara från, alltså, om man kollar så från min frus perspektiv. Mm. Jag ser det kallelse från Gud. Ja. Och jag spelar gitarr. Att spela gitarr för mig också, det är en kallelse, en gåva som Gud har gett mig. Mm. Och det tycker jag, vi klickar ju bra där. Så det var Guds plan att han ville att jag skulle träffa Sara också. Ja. Så allting ligger i Guds plan. Så egentligen så samverkar allt till det bästa. Precis. Och ni delar på den här kallelsen att stå i lovsångstjänsten. Vad är det som är det viktigaste med lovsången och just den tjänsten när det gäller Guds rike? För mig, det när jag tänker, när det kommer till lovsång, det är så allvarligt för att man har jättestort ansvar att föra Guds folk framför liksom Guds närhet, om man säger så. Så att jag brukar säga att det är ingen leksak. Mm. För det krävs att man ska ha bönlivet och i sin personlighet i relation med det hela ande. För att han som är i centrum, det är han som styr det hela. Mm. Och använder de talang som vi har, vilket är att spela gitarr och sjunga. Och låta. Precis, och ni gör det väldigt, väldigt bra, väldigt bra tillsammans. Tack. Jag har ju fått äran att lyssna på er ett antal gånger. Och måste verkligen säga att när ni leder lovsången så är det blir starkt. Det blir ett starkt gudsnärvaro. Det blir en stark gudsmöte. Och det är fantastiskt att kunna liksom, bli ledd inför Guds tron. Mm. Och det handlar om egentligen med lovsången. Och att det är så viktigt att det inte bara ett par, tre sånger. Precis. Och jag har ju fått äran att få leda gudstjänsten tillsammans med er. Mm. Och tycker att ni gör det så fantastiskt bra. Mm. Och det är ju någonting också man kanske växer in i. När man har kallelsen och så liksom. Vad är det som, när det gäller lovsången som, hur kan man liksom på något vis inspirera andra att lovsjunga? Vad kan man liksom... Can you answer that? Would you like to answer that? What about the worship? Why is worship? How can you inspire people to worship? First of all, I think like worship is something that is something that God calls you to first. It's not something that everybody can worship God. Yes, but I believe like with the help of the Holy Spirit, the first step that you need is to be filled with the Holy Spirit first in order for you to have an effective worship. Ja. Yeah. Så vad Sara säger, det är egentligen att det handlar om den helige ande. Mm. Det är den helige ande som bör leda lovsången och som också bör leda den enskilde i sin tillbedjan. Så lovsång och tillbedjan hör ihop, säger Sara här. Och hon säger också hur viktigt det är att vara ledd av den helige ande, att samarbeta med den helige ande. Och just tillbedjan är ju en väldigt, väldigt viktig del. Inte bara i gudstjänst och i gudsmöte, men också i det privata. Och Klemmer, du pratade lite om hur viktigt det är med böneliv och lovsång. Att det hänger så starkt ihop. Så det är ju fantastiskt bra. Jag tänker att när man står i den här tjänsten som ni ändå har i församlingen. Du pratade om allvaret med den. Vad betyder det? Det jag kan säga att när vi först fick den här ära att få leda i kyrkan av pastor Magnus, och det som kom först och kom i våra tankar är att försöka förbättra relationer och vara allvarlig med vår relation med Jesus, både privat och framför folk. Vilket, om man får vara ärlig, för att när Jesus kallar det, som i det här fallet kallat Sara, jag hjälper Sara, jag spelar gitarr, jag ackompanjerar Sara, vad säger så. Men jag är också med i det teamet. Mm. Även själv när jag spelar gitarr, jag måste själv nästan varje dag, inte nästan varje dag, vardaglig, när som det kan vara en minut, så jag försöker bara be och förbättra relationen genom att läsa Bibeln, genom att lyssna på predika och sätta det i praktik. Så
det är en hel process och vi tycker det är väldigt, väldigt viktigt som en person som följer Jesus. Jag brukar inte säga att kristen, för att kristen är titel. Men jag säger att jag följer Jesus. Amen. Jag har bestämt mig, så det här är mitt val och jag litar på honom. Mm. Jag litar på det heliga ande. Så egentligen så pratar vi om en livsstil. Mm. Att vara lovsångare, det är inte bara någonting man gör i kyrkan en gång i veckan. Utan du tänker, Clemen, att det är en livsstil och att man lever i det dagligen. Mm. Och att det på något vis är riktigt nära kopplat till bönen, men också hur man i princip går med Gud i vardagen. It's more like you can't lead from a place of emptiness. Yes. You have to be filled so that you can give back in return. Okay. So that's the whole concept about how we think when we worship. Mm. We ourselves first have to be filled in order for us to give something. Mm. So you can't take people to a place where you've never been before. Mm. So you can only take them where you've been. You can only lead them to where you've already been. That is so true. Sara, hon berättade här för oss att när man leder lovsången och man är ansvarig och man står i en lovsångstjänst, så hon menar att man själv behöver vara fylld av den heliga ande. Man behöver liksom själv ha varit i tillbedjan. Och utifrån, därifrån, så kan man sedan leda andra i tillbedjan. Och jag tänker att det är så otroligt viktigt. Mm. Att man inte bara lyssna på lovsångsmusik utan att man faktiskt tillber själv, att man är i bönekammare eller i bönen och låter den heliga ande fylla en själv, och på det viset så kan man sedan också leda andra in i lovsången och i tillbeden. Det är också viktigt, för att som jag ser det, att allting bygger på den relation man har med den heliga ande, med Jesus. Allting är grundat där. Hur du är framför Jesus. Hur du är. Är du ärlig person? Brukar du öppna ditt hjärta och verkligen säga allting? För att vissa kristna eller de som följer Jesus, det som de gör tycker att ibland är fel, är att du kommer framför mästaren, han som har skapat allt, men så gör man vissa grejer i ditt hjärta. Aha. Omedvetet. Alltså och sen glömmer du att han ser ditt hjärta rakt igenom. Och det är väldigt viktigt, för att det är det som hjälper mig varje dag. När jag vet att någonting händer, så går jag tillbaka och säger så här. Så här är svag, hjälp mig. Jag vill bli bättre på detta, hjälp mig. Så du tänker att har man en lovsångstjänst, men också i ens kristna liv, så handlar det väldigt mycket om att du behöver stöd. Ja, men du behöver ta itu med saker och ting. Precis. Så du kan inte gömma, du kan inte 99%, men inte 100. Man måste ge sig själv 100%. Och det är som en helighet i det hela också. Att man inte gömmer undan någonting, utan då blir det svårt att kunna tillbe det. För det är någonting där som hindrar, och någonting som inte riktigt är rätt. Så på det viset så är det ju med bönen också. It's not true. But Sarah, I know that your dad, he was a preacher, wasn't he? Yeah. Can you tell me a little bit about your father? So my dad is a pastor, and he's still pastoring today. And that's kind of the kind of environment I grew up in, of prayer, of worship. I know that every evening my dad used to gather us around a table, and we would pray, we would sing songs. So I had the grace of growing up in a home where the name of Jesus was always lifted that is up. That so it's really a privilege to have grown up in that kind of environment. Mm. Och här är det ju lite olika. Sara berättade om sin barndom. Hon berättade att hemma i Kongo, att pappan är fortfarande pastor, har varit pastor i många år, och att hon fick möjligheten att växa upp i ett kristet hem. Där pappan varje kväll tog barnen och familjen och samlade dem. Och sen så var det musik och det var lovsång och det var tillbedjan och det var bön. Och så. Det är en fantastiskt fin barndom. Wonderful childhood. Yes. Och any siblings? Do you have brothers and sisters? Yes, I actually have two sisters and a brother. Yeah.
and they all live in Sweden today. They all live in Sweden. The whole family. That's a whole family. But not your parents. The parents also live in Sweden. Everybody lives in Sweden. Yeah. Okej, okay, så Sara berättar att hon har två syster och en bror och att även föräldrarna nu bor här i Sverige. Så nu är de en ganska stor familj. So where do they live? In Falkenberg as well? No, they live in Stockholm. In Stockholm. Yes. Okej, okay, så hennes familj, de bor i Stockholm. Yes. But you have family too, don't you? Yeah, of course. Du har också familj och de är i Falkenberg delvis. Ja, jag har två. Jag är den största. Uh-huh. Så jag har den andra som uh-huh. också flyttat hemifrån. Mm. Och den tredje också flyttat mm. hemifrån. Uh-huh. Och mamma är i Falkenberg. Så det är Falkenberg i Stockholm. Falkenberg i Stockholm. Men det är inte så, så jättelångt däremellan. Så när ni träffas så är det en ganska stor släkt. Är det så? Ja, absolut. Ja. Det är alltid så. Fantastiskt, mm. fantastiskt. Jag har ju haft förmånen att höra dig dela ordet så att säga och höra dig predika några gånger, Sara. Mm. What about the calling to preach? Well, that is something that I've always tried to not run away from, but just hold a little bit. Mm. Just the time for God to build me up a little bit more, because mm. I believe that comes with a lot of responsibility, and you really have to take your time to wait until God gives you the go ahead. But before that, when I was in Africa, I used to go on the streets and speak to people about Jesus. I even used to do it in Stockholm. But then somehow just it's something that I've kind of put aside, not aside that way, but just waiting for the right time now. Okay, now I have to translate. Yeah. That was sorry, quite some time. I kind of forgot this. That's okay. Let's do a little Swedish here. Men, Sara, det är så här att jag har haft förmånen att höra Sara predika också. Och vi har precis pratat om hennes pappa som är pastor. Och jag tror att det ligger en kallelse i dig, Sara, att dela Guds ord och predika Guds ord. Men hon menar att det kommer med ett stort ansvar. Och att det är Herren som Gud som kan öppna dörrar och det finns en tid för allting. Och att hon växer in i sin kallelse och att hon växer i den här gåvan som hon har. Och att allting behöver inte ske på en gång. Men du berättar också att hem i Kongo, i Afrika, så har hon evangeliserat mycket, varit ute mycket, pratat med människor om Jesus. Och det gjorde du även i Stockholm. Hur var det då? It was very difficult in the in the beginning. Okay. I was very afraid because people are not as receptive. Okay. So but I spoke with a few people, but exchanged numbers with a few people. I invited some people to church who have come as well, who have given their lives to to Christ as well. Så ni var ute och evangeliserade i Stockholm, men du säger att det var ganska svårt. It was really hard to get people to just stop and speak with you. Så det var lite svårt att få dem att stanna till och prata med dig om Jesus. De var inte vana att egentligen prata om Gud. No. Det är mycket enklare i Afrika, är det så? It's easier. Yes. Så hur gör man då när man är ute och vill prata och dela med sig av sin kristna tro här i Sverige? Har ni några tips och råd? Hur gör man då? Hur får man svenskarna att stanna? Det är att försöka närma sig de här personerna. Om ifall att man har en vän. Och så man försöker, för att jag tror den som gör det stora arbetet är det hela andra. Du bara släpper ut ord. Så gör han resten. Men hur gör man helt praktiskt? Vad säger man? Ursäkta, hej, kan jag få prata med Jesus? Vad gör man? Jag brukar inte vara... Jag är inte så en blyg person. Nej. Det är jag inte. Nej. Och om jag träffar någon, jag ser att den personen... Att kanske, eller hur delgande styr mig. Jag brukar alltid dela med min erfarenhet med Jesus. Och därifrån... kan man säga, för det hände, jag har en vän till mig som heter William Mandeland, som också är kristen. Och det var någon gång vi delade någonting bara som mellan oss, eller jag var i skolan och då blev jag intresserad, så jag visste inte att jag var en kristen i skolan. Och han kom närmare mig och jag fick dela med den erfarenhet jag hade. Och så fick vi be tillsammans. Och, och det hände att det påverkade andra också som är kristna.
Så men, det var lite genom jobbet, lite genom kontakter, skolan, lite så. Man måste känna någon, lite så. Precis. Lite svårare för Sara som var ute och evangeliserade. Mm. Och folk trodde, vad vill hon? Yes. Is that correct? Yeah. So it was difficult, but whenever you approach them, they were like, "Oh, I don't have money." Or I said, "No, I'm not after that. I want. I'm looking for more than that." Okay. So Sara var ute och evangeliserade, så var det liksom att nej, jag har inga pengar. Jag kan inte stanna. Men det, Sara ville inte ha pengar. Hon ville prata Jesus, så det var inte så lätt. Men till som också har hjälpt mig väldigt mycket. När man kom till Sverige så, som kristen, om får kalla det, då blev, för mig det hände att jag blev lite rädd att vara frimodig och säga att jag tror på Jesus. För att man kände någonstans att någon kraft som trycker ner en när man vill liksom vara fri. Mm. Och en vacker dag när jag fick, jag gick igenom en massa grejer i mitt liv och när jag blev frälst till 100%. Jag säger att jag fick det heliga ande. Så lovade jag Jesus att aldrig vara rädd att prata med honom. Mm. Var jag än befinner mig. Okay. Och det är också en grej. Även jag är på jobbet. Jag ser någon. Så svarar jag utöver det tron jag har i Jesus. Så du har blivit mer frimodig. Du har blivit mer frimodig efter ett tag här i Sverige. Att prata om Gud. Precis. Men du upplever också att det är inte så lätt. Det är inte så öppet. Nej. Och då pratar vi ändå om ett Sverige som är ganska öppen och tolerant mot andra religioner. Men när det gäller Jesus, när det gäller kristenheten, då är det lite svårare att prata med människor om det. Vad tror ni om 2020, corona? Nu måste det vara ännu svårare att kunna närma sig människor. Och det är inte så många kanske som ens vill stanna till ens för ett samtal nu för tiden. I think it's more difficult to evangelize and to be able to talk to people because of corona, and people are more afraid also, anxious. De är lite räddare, lite mer oroliga. Och dessutom så har vi ju det här med avstånd. Vi måste ju hålla avstånd nu. Så det kan ju, hur har ni några idéer hur man kan evangelisera och prata och dela sin tro idag? Mm. Hur gör man? I think that's where the social medias come in very handy. Okay. Like we should take advantage of it and use the resources that we have to share on our different or social medias. Mm. I think that is a very important tool also that we can make use of. Except for that, you could always talk with one person. Mm. At work or anywhere else. Mm. It doesn't have to be a group of people. Nej. Det behöver inte vara många människor samtidigt. Det behöver inte vara en grupp av människor. Utan det kan vara någon som kanske på jobbet. Man kanske kan, hej, hur har du det? Och dela livet. Och finns det en möjlighet så kan man be och samtala vidare. Mm. Men Sara säger också att sociala medier. Vi är ju otroligt tekniska och high-tech i det här samhället. Och att man kan använda sociala medier just för att evangelisera. Och det finns många bra initiativ. Mm. Och du är inne på att man ska gå ut lite mer på sociala medier kanske. Och dela med sig av sin tro. Och det kan man göra på olika sätt. Mm. Ja, fantastiskt bra. Och här har vi ju dessutom, vi sitter ju i TV-studio just nu. Mm. Så det är ju TV-vision Sverige. Alltså det är ju... Kan man ha det bättre och dela med sig av sin tro? Jag tycker att ni gör det på ett fantastiskt sätt här ikväll. Men TV-vision är superviktigt därför att det är genom att nå ut som vi kan berätta mer om Jesus och om vår kristna tro. Jag tror att även du som är med mig hemma och på Facebook eller sociala medier som ser den här sändningen just nu har möjlighet att dela gärna vidare. Dela gärna sändningar från TV-vision vidare till vänner och bekanta och dela vidare på sociala medier. Facebook är ju på det viset toppen bra för att man når ju så många fler. Mm. Och därför så är det är bara liksom köra, eller hur? Mm. Finns det någonting som ni tycker är lite konstigt med Sverige? Vad är det liksom som ni tycker är, men det där är jätteannorlunda, vad handlar det här om? Det var en svår fråga. Det var inte någon som jag förberedde på. Nej, jag älskar Sverige.
Och jag älskar också där jag kommer ifrån. Uh-huh. Men det jag kan säga är att sen jag satt mina fötter i det här vackra landet, har jag alltid fokuserat på att ta det positiva. Okej, okay. Okej. Bara lära mig av det positiva. That's very good. Och det negativa, nej. Jag tänkte mer på maten. Alltså jag tänkte, är det någonting liksom som ni tycker är speciellt när ni kom hit? Köttbullar. Köttbullar? Vad är det som är så speciellt med köttbullar? Nej, det blev bara så när man kom till. Är det konstigt? Nej, det är inte konstigt. Men du frågar om någonting konstigt. Det är svårt att svara. Du gillar köttbullar? Jag gillar köttbullar, det är det jag säger. Okay. Jag hatar inte köttbullar, jag gillar köttbullar. Men var det någonting som ni var väldigt ovana, eller vad är det här? Det måste ha varit jätte. I think for me it would be the fear of also complaining when you don't like something. Uh-huh. It's like because I never used to be like that, but since I moved here, uh-huh. I will find myself buying something, and if I don't like it, I'm afraid to go and return it. In Sweden? Yes. Uh-huh. Or say that I don't like something. Uh-huh. Because it's more like, it's not really like you can really express openly. But that's easier in Africa. It's easier if you don't like something. Okej, okay, Susanna säger att det som hon tycker är speciellt här i Sverige, det är att det är lite svårare att faktiskt kunna gå tillbaka med någonting man har köpt och så säger nej, men det här är inte riktigt, passar inte riktigt mig. Och it's not like they won't allow you, but it's just like you feel like it doesn't feel right. Aha, du känner inte att det känns rätt? Nej. Utan det är bara att säga tack och sen så är det. Let's say you order something and they bring it and you don't like it. You won't voice your opinion. Okay. Like, I don't really like this. Nej. Så det är inte så lätt att uttrycka sin åsikt här i Sverige eller så? Okej, okay. Alltså det här med kulturella skillnader, det är ju faktiskt ett helt annat land och Skandinavien. Och, men jag tänkte på det här med just kulturella skillnader. Mm. Vad är det man kan göra i Afrika och inte här i Sverige? Vad är det någonting som ni känner? Oj. I Kinshasa, om du åker nu, så är det like it's like loud everywhere. Aha. You know. Det är bara ljud och men det jag upptäckte när man kom hit att man får inte i vissa tider spela musik, hög musik. Nej. Till exempel. Nej. Mm. Man får inte det finns massa grejer. Speak loud. inte kanske som vi afrikaner får säga så. Very loud. Vi är så här högljudda människor. Ni är högljudda människor. I Afrika så man skrattar högt, man pratar högt, man pratar mycket. Precis. Och här i Sverige är det lite lugnare. Det är lite så här lugnare. Jag har ju själv varit i Afrika, så jag förstår vad ni menar. Ja, det låter mycket. Så det kan handla som vi pratar någonting, men våra höst är ganska höga, men folk kan tro att vi bråkar inte. Ni bråkar inte? Nej, det är klart. Utan det är lite skillnad. Ja, jag tänker på, hur ser framtiden ut här i Sverige? Vad har vi för framtidsvisioner? Och, som en person som följer Jesus så tror jag på att framtiden är under kontroll i Guds händer. Ah. Så om jag oroar mig för mycket, då kommer den onde få någon plats och förstöra mig inuti och utifrån också. Men jag har tro att vägarna kommer att öppnas i Jesu namn. Okej. Okay. Ni tänker att det kommer och corona kommer så småningom att bli mindre påfrestande eller men jag tänker att corona, om jag bara ett meddelande så jag kan dela med mig. Jag kan säga så här att man ska såklart respektera de här reglerna som ges av regeringen. Det är väldigt viktigt för att även om man läser i Bibeln, Jesus instruerar sina lärjungar. Han har balans i det hela. Mm. Om man går igenom Bibeln, alltså uppmuntrar att man ska liksom vara lite dum och göra andra saker. Det finns, om jag skulle ta verserna. Mm. Men i Bibeln, det finns balans i det hela. Yeah. Men man ska inte vara rädd. Nej. För att rädsla är någonting som djävulen använder så mycket för att
störa vem, även den som tror på Jesus eller inte. Men man ska lita på det helande, lita på Jesus och vandra med Jesus. Så det är någonting som du delar med dig av till de som faktiskt tittar på oss här i studion just nu. Att inte vara orolig, att inte vara rädd, att få känna att Gud är med. Och även om man är och läser tidningarna och tänker hur ska det här gå och hur ser framtiden ut, så är du full och ni full av framtidshopp. Precis. På grund av tron på Jesus. Jag tror i Jesu namn, oavsett det är så svårt, oavsett, för att David säger det också, även jag vandrar i, jag vet om du kommer ihåg, du kanske förstår vad jag säger, jag kommer inte ihåg. Okay. Psalm 23 tänker du på. Precis. Att veta att tro att Gud är med. Så vi kommer gå igenom svåra tider, men att bara tro att han är med oss och guida oss. Det är det som är skillnaden, eller hur? Psalm 23 där det står, om jag än vandrar genom dödsskuggan, sa the valley of shadow, då jag fruktar inte, för du är med mig. Och det är det som du vill ha fram här ikväll, att vi ska inte vara rädda. Oavsett vad vi går igenom just nu, oavsett vad du går igenom just nu, så har mina gäster här i studion en fantastisk budskap till dig som tittar på oss just nu. Och det är att vi behöver inte frukta. Gud är med. Och han är med oss alla dagar, står det i Guds ord. Han är med oss de goda dagarna, de dåliga dagarna. De dagarna vi är ledsna, de dagarna vi är lyckliga och glada. Men han är med oss alla dagar. Det är fantastiskt. Vilken fantastisk budskap. Vilken fantastisk tanke. Så otroligt bra. Jag vet ju att framtiden innebär ju också någonting helt annat för er två faktiskt. Därför ni pluggar bägge två. Ni studerar också. Ja, vad är det du pluggar till? Jag studerar till lärare, musiklärare och franska i Göteborgs universitet. Göteborgs universitet. Ja. Musiklärare och franska. Lärare. Och det behövs många språklärare just nu. Fantastiskt bra. Är det någon speciell åldersgrupp du tänker på? Jag tänker mest på gymnasie och uppåt. Gymnasieelever och uppåt? Okej, helt fantastiskt. Och jag tänker att just inom skolans värld så behövs det lärare som utstrålar och som tror på Gud och som utstrålar den här tron, den här tryggheten. Och glädjespridare. Ja, det har jag förstått. Sarah, do you agree that your husband is a joy bringer? Is he a very happy person? He is a very happy person. I remember when we were still engaged and when we didn't have money to plan the wedding and everything. He was always so positive and smiling and laughing. I'm like, how can this person be so positive and full of joy when there's all these kind of things going on? Så det säger att innan vi överhuvudtaget var gifta, ni var förlovade, så du undrar många gånger, hur är det att hur kommer det sig att Clement är så positiv och att han har så positiv attityd? Var kommer allt det där ifrån? Vad säger du till det, Clement? I really think he's gonna impact the lives of many children. Okay. Det var jättefint. Sara säger att hennes man kommer att bli en fantastiskt fin lärare. Och att han kommer att liksom ha många elever som han kommer liksom påverka med den här positiviteten, med den positiva attityden. That's really good. Det är fantastiskt bra. Och sådana lärare behöver vi. Och jag tror att dina framtida elever kommer att liksom uppskatta det. Just det här med musiken och sen franska, alltså det blir en härlig kombination. Okay, so Sarah, you are studying as well. Du pluggar också? I am studying handelsekonomi. Handelsekonomi. Skövde högskolan. Högskolan, vilken högskola är det? Det är i Skövde. I Skövde. När man pluggar så där, gör man det på distans eller hur funkar det då? Right now it's a distance utbildning. Because that what works for me with my life situation. So that works for me. Distansstudier. Yes. Vad har du för framtidsdrömmar när det gäller dina studier? Alltså, vad vill du jobba med? Vad vill du göra? For me it's more like owning my own company. Okay. Like having a clothing line, something to do with clothes. You are talking fashion. Hon vill bli eget företagare, hörde jag nu. Och hon vill satsa på kläder och sälja kläder och satsa på eget företag, egen Because I noticed with the fashion today, especially for women,
I don't know, maybe it's a cultural thing or not, but I noticed like there's a lot of clothes that don't really bring the glory of God. Whenever I had to shop for something that was nice, it wasn't what I wanted to have on. So I want to have something that for people who want to be more modest, not modest as in old fashioned, but modest and fashionable, to have an option to know that there's somebody who's thinking about them and somebody who's preparing. That is very interesting. Jag tycker att det här är fantastiskt intressant. För Sara berättade att när hon pluggar just nu och hon studerar, så är hennes dröm att bli eget företagare. Och med tanke och visionen att kunna erbjuda mode och kläder som är moderna men som också på något vis återspeglar den här kristna tron som hon har, att det behöver inte liksom bli gammalmodiga kläder eller så, utan du tänker med att har man en kristen livsstil så ska man också kunna liksom kunna välja mode därefter. Och det finns ju väldigt många modeföretag och kläder idag som egentligen är lite mer inriktat på världen och att det ska se ut på ett speciellt sätt och lite utmanande och lite sånt. Och du vill helt enkelt komma med ett alternativ där man kan shoppa och man kan känna sig trygg med att det här är snyggt, det här är fräscht. Och jag kan liksom, det här återspeglar eller anknyter till min kristna tro också. Mm. Jag tycker det är en fantastiskt bra idé. Jag gillar det. Säg till när du börjar sälja så. I would love to shop at your company. Absolutely. Jättefantastiskt bra. Jag tänker att vad ser tidsplanering ut? Är det liksom företag inom de närmaste 10 åren? Eller vad ser ni er själva om 5 eller 10 år här i Sverige? Wow. min stivsyster, när jag och min fru gifte oss, hon sa till mig någonting att din fru är en sån person som ser det, inte nu, men hon ser det om 10-20 år, vem det kommer bli. Okay. Så hon är en välsignelse i ditt liv. Ta hand om henne så väl och lycka till, Gud välsigna. Så det är det jag kan säga, att Gud vet, men vi vandrar, vi kämpar. Och vi kommer nå dit. Ja, fantastiskt. Och jag tänker att ni är så fantastiska tillsammans. Jag har fått äran faktiskt att lära känna er via församlingen i Pingstkyrkan i Falkenberg. Där jag själv faktiskt är medlem och har varit med många år nu. Så att det är så härligt att få lära känna er ännu mer. Men jag tänker att ni uppfyller... vad ska vi säga, de här målen som ni ändå har satt er. Och jag tror att ni är en stor välsignelse, inte bara i församlingen där, utan också här i Sverige, där ni får dela med er av er tro och framför allt också växa i den här kallelsen som Gud har gett er. Att vara just lovsångsledare. Och det är en otroligt viktig uppgift. Tack. Helt otroligt, fantastiskt. Vilken fantastisk liksom, livsberättelse eller så. Om ni skulle liksom vilja säga någonting eller dela med er någonting utav till de som tittar på er just nu, vad skulle det vara? Något ord eller någonting för, jag tänker nu 2021, vi håller ju på att avsluta det här året 2020, och det har varit väldigt speciellt. It has been a very, very interesting year. Vad tror ni om nästa år? Vad ligger på Guds hjärta inför nästa år? Har vi något uppmuntrande ord som ni kan dela med er av? You have something to say? Yeah. They're looking at each other. For me, I would say that God knows. Mm. We don't know what he has planned. Mm. But his word says that he has good plans for us. Mm. And what God has planned for us, no eye has seen, no ear has heard. It hasn't even risen up in anybody's heart. Mm. So that's the word that I believe that we should hold on to. Mm. No matter what we see or no matter what we experience. Mm. I think that God's word remains the same and it remains true.
That's basically Sara delar med sig av någonting för nästa år. Och det är ju att hon tror att Gud håller på att förbereda saker och ting för var och en av er, för var och en av oss. Och det är saker och ting, det är överraskningar, det är saker och ting som vi inte ens har hört talas om. Därför att han är en stor Gud och han håller framtiden i sin hand. Vilken fantastiskt fint ord. Clemen, så här i slutet av den här intervjun, vill du säga och dela med dig av någonting till de som, till våra tittare? Det jag kan säga är att det jobbet Jesus gjorde på korset har en jättestor betydelse för oss som tror i honom. Han vet, han leder, och det är bara att följa det heliga ande. Försök. Du ser på korset, och du ser Jesus, och du ser liksom budskapet om korset, som är egentligen det absolut viktigaste som vi har. Det är evangeliet om Jesus, det är talet om korset, och det får vara det centrala nästa år och för i princip alla år som ligger framför oss. Men framför allt i en tid där många oroar sig och det är många tänker på framtiden, vad ska hända och så vidare, så står det här korset som en säker grund. Och det är någonting som vi kan lita på, och vi vet att Herren håller allting i sina händer. Han håller våra liv i sina händer, och att vi kan känna oss trygga. Och du kan känna dig tryggt i att Herren håller även ditt liv i dina händer, i sina händer. Så det tycker jag är helt fantastiskt bra. Ikväll hade vi inte möjligheten att få höra er. Jag hoppas att det blir fler tillfällen. Jag hoppas att ni har möjlighet att återkomma till oss och att man får höra er live. Och om annat så får man göra det genom att åka till Pingstkyrkan i Falkenberg. Så där kan ni höra dem. Nu på söndag. Nu på söndag. Är det er tur nu på söndag? Ja, och det är fantastiskt bra. Jag har fått en ära att få två systrar som ska sjunga med oss. Elsa och Emma. Okej, så ni har ett helt lovsångsteam nu på söndag. Och vi passar på det, för sen så vet vi inte riktigt hur många vi får bli. För nu är det liksom det här med restriktionerna igen. Så att, och då vill jag önska er allt gott. Och tack så mycket för att ni ville komma hit idag. Tack för att ni ville dela era liv och berätta om vilka ni är och vad ni har liksom på era hjärtan. Thank you so much, Sarah. Thank you for coming. Thank you for sharing your heart tonight. Thank you for having us. Yeah. tack så hemskt mycket. Och jag hoppas att ni får se varandra igen och träffa varandra i en snar framtid. Ja, två gäster ikväll. Clement och Sara Makongi. Fantastiska syskon och fantastiska livsberättelser egentligen. Jag hoppas att ni har blivit uppmuntrade genom deras berättelse, och jag är så glad och tacksam för att ha fått prata med er en liten stund. Nu ska vi ha en liten paus. Vi lyssnar på en musik, eller hur? Det behöver vi ha, och så ses vi om en liten stund. Hej och välkommen tillbaka. Jag har med mig nästa gäst, och vi har med oss i studion pastor Magnus Fransson ifrån Falkenberg. Det är jättehärligt att ha med dig, och jag är särskilt glad att få ha med mig pastorn. Så eftersom vi ska också be i slutet av programmet, så har vi alltid en bra stund för förbundsämnen, och skicka in era böneämnen till oss. Och jag har bett Magnus att vara med mig sen i studion här och be för just ditt böneämne. Och det som du skickar in, och du kan ringa in och du kan skriva in och skicka in dina böneämnen. Och det som du vill ha förbund för. Och så ber vi tillsammans om en liten stund. Men innan dess så, Magnus, introducera dig lite grann. Var är du pastor någonstans, och berätta lite. Ja, jag har den stora förmånen att vara pastor i Falkenberg. Och har varit där hela mitt liv faktiskt. Inte som pastor, men det är min hemstad och min hemförsamling.
lite speciellt, men det är fantastiskt roligt. Och det är mycket att göra, som i alla pastorstjänster, men jag trivs väldigt bra. Trivs bra med min församling. Mm. Och där finns så många underbara människor. Mm. Ja. Mm. Är det en stor församling, liten församling, vilken typ? Nej, det är, man kan inte säga att det är en stor församling. Utan innan corona så snittade vi kanske 65 stycken på gudstjänsterna. Mm. Och i coronatid så har vi varit 30-40 och upp till 50. Mm. Så vi har ju kunnat ha gudstjänster under hela tiden. Mm. Ja. Så vilka utmaningar står en församling just nu med tanke på corona 2020? Vad är det för utmaningar och hur är det att vara pastor i ett sånt här läge när man inte egentligen kan göra gudstjänsten eller samlas hur man vill? Ja, det utmanar oss förstås. Mm. Det gör det. Och vi har ju sett att den lilla gemenskapen ökar i betydelse. Mm. Och jag tänker att det är dags för fotfolket att kliva fram. Mm. Och så vi har inriktat oss en hel del på det. Mm. Både i förkunnelse och i ledarträning och samla smågruppsledare. Uppmuntra dem, utbilda dem och utrusta dem och uppgradera dem. Mm. Jag tänker att vi försöker enligt devisen att inte ställa in utan att ställa om. Precis. Så. Det var jättebra det du sa. Kan inte du säga det en gång till? Det var så bra. En gång till. Att inte ställa in. Utan att ställa om. Ja. Det här med pandemi, jag tänker att Gud är inte tagen på sängen och överraskad och yrvaken i det. Utan det finns en Guds väg till genombrott i alla tider. Också i den här tiden, det är min övertygelse. Och det gäller bara för oss att hänga på. Hänga på Gud. Mm. Mm. Och göra det som funkar i den här tiden med andens hjälp. Men det är lite grann att man behöver nå ut på ett annat sätt, eller hur? Därför att innan så var det gudstjänster, man hade inga begränsningar, man hade inte x antal sittplatser och så vidare. Så nu är det ju liksom i en annan skala och kanske fokus lite mer på att man når ut till människor utanför församlingsväggarna. Mm. Ja, men vi gör vad vi kan och är glada för att vi har kunnat också sända via webben och hjälpt människor i församlingen att hitta oss. Tror du att de här utmaningarna kan vara utvecklande? Ja, helt klart. Mm. Helt klart. Mm. Visst är det så. Att konkurrens och svårigheter och så vidare har ju visat sig i de flesta sammanhang. Och inte minst också i församling. Kanske inte så mycket konkurrens, men utmaning gör att vi hittar vägen. Mm. Det tycker jag att kyrkohistorien och väckelsehistorien vittnar om. Mm. Att svårigheterna är inte det som sätter stopp för väckelsen, utan nästan tvärtom. Okay. Att när det är svårigheter och förföljelser och det krånglar till sig, då predikar väckelsehistorien och kyrkohistorien för oss att det är då som Guds rike utbreder sig. Mm. Så det är i svårigheterna egentligen man nästan blir tvingad till att ropa till Gud, att stå fast i sin tro och att dela med sig av sin tro och för att lyfta andra och så vidare. Tycker du som pastor att det är fler som hör av sig? Alltså är det människor som söker sig mer till församlingar och till kyrkan nu när det är som det är 2020?
Ja, det kan jag tycka. Jag kan ju tycka att jag hade förväntat mig fler, men jag tycker att man får mer kontakt och det är lättare att få kontakt. Och jag tycker också att det är lättare att komma in på kärnan och på vad evangeliet egentligen handlar om mycket snabbare. Jag tycker jag ser en öppenhet hos människor för Gud, för existentiella frågor och för att tala om evangeliet helt enkelt. Jag tänker att här, jag läste någon tidningsartikel om med en fråga om överhuvudtaget kyrkan eller den kristna tron var relevant under 2020, men det är din övertygelse att det absolut är, om än mer naturligtvis. Just nu så pågår det i Sverige många olika typer av bönerörelser. Bönerna har kommit tillbaka. Vill du säga någonting om det? Nej, jag tycker att församlingen hemma alltid har präglats av bön. Det är jag mycket tacksam och glad för. Men jag tycker att bönen har inte blivit mindre. Nej. Utan vi funderar på hur gör vi nu om det blir restriktioner så här. Ja, då får vi försöka att följa dem. Men vi får be på flera ställen då. För att vi inte ska vara mer än 8 om det nu är det som gäller och sådär. Så jag kan se att bönen, och det tänker jag att det, man behöver bara gå till sig själv. Man ropar mer till Jesus när det krånglar. När man har problem i livet eller i familjen eller så här, va? I församlingen, så då ropar vi till Gud. Så vad är det med bönen och jag tänker nu på söndag till exempel, den 22 november, så är det många som har kallat på en nationell dag för bön också. Ja. Det är många som ber för Sverige, det är många som har tagit klivet in i ett starkare böneliv. Vad är det viktigaste när det gäller bön? Finns det några nycklar som du har och som du kan förmedla till de som tittar på oss just nu? Det är kanske inget sådär revolutionerande, men när jag leder bönemöten och man börjar där då, så brukar jag vara noga med att vi börjar i lovprisning, i tillbedjan. Att öppna upp för Gud. Och det finns ju en fälla annars i svårigheter och utmaningar att våra böner hoppar rakt in i våra behov och våra problem. Och jag brukar vara noga med det i mitt eget böneliv och när jag leder bönesamlingar. Att ta en god stund i att prisa Jesus. Och problemen blir mindre och möjligheternas Gud blir större för mig. Och jag tycker att det är en självklarhet förstås. Men det är lätt att när problemen pressar på att man hoppar rakt in i nöden. Och Gud hör ju de bönerna också. Men jag tycker att när jag börjar i rätt ände, då växer min tro och min förväntan också på att Gud ska gripa in. Jag tycker att det där är kanske det första jag skulle vilja skicka med. Enkelt men oså viktigt. Att börja med att prisa Gud. Ja. Att börja med att förstå hur stor han är. Ja. Och sen att ha tillit till att han faktiskt är så pass stor och mäktig att han kan göra någonting åt det som vi faktiskt har bekymmer med. Eller det som vi tycker. Det är ju väldigt många människor just nu under pandemin också som förlorar jobb. Ja. Står arbetslösa. Och jag tänker att Gud, han är ju vår försörjare. Han tar hand om allt det som rör oss. Men det finns ju ett ord där det står att vi ska söka honom först. Vi ska söka Guds rike först. Så ska allt det andra tillfalla oss. Ja. Är det också en nyckel i bönen att vi ska, som du säger, börja i rätt ändan? Ja. Alltid börja med Herren och hans storhet.
Och sen så har vi ett löfte att det ska ordna sig. Mm. Jag tänker bedjande församling, så hur får man genombrott då när man ber och man ber och man ber? Hur bryter det igenom i bönen? Vill du säga någonting om det? Ja, alltså genom åren så har jag sett bönesvar förstås, och också att fler och fler blir engagerade i bönen, och sen så kommer det en vågdal och sen så ökar det igen. Och ja, det är väl utmaningen för oss att vara uthålliga i bönen. Mm. Det är väl någonting som jag också skulle vilja skicka med då. Mm. Att få ett andligt genombrott i en stad som Falkenberg, eller vilken stad du än som tittar, bor och verkar i, det kräver en uthållighet. Mm. Och det står ju så också om. Mm. Att uthållighet är vad ni behöver. Mm. För att se Guds vilja eller få det som... Inte ge upp. Ja. Ja. Och vissa i Bibeln fick vänta länge. Jag tänker på Abraham, han fick vänta väldigt länge. Mm. Jag tänker på Elisabet också, hon fick vänta länge. Sen kom Johannes, döparen. Gud har en tidsplanering. Guds tid. Mm. Tror du att det är Guds tid för Sverige? Hur har vi det i Sverige? Vi har ett enormt bönebehov i Sverige när det gäller hur det ser ut på våra gator och torg och så vidare. Tror du att det är väldigt, väldigt viktigt att vi satsar än mer på bönen? Ja, det tror jag. Det tror jag. Att be i den, både den personliga och den offentliga bönen. Jag var i Uganda för ganska många år sedan. Och där var det ju fruktansvärt under Idi Amin. Mm. Och då var på en bönekonferens faktiskt. Mm. Och där lyssnade jag på andliga ledare som undervisade just om bön och att bryta igenom i ett samhälle och så här. Och där pratade de om den gemensamma bönen, men också den enskilda bönen som en växelverkan. Mm. Att inte bara vara på bönemöte utan också växa i den personliga bönen. Mm. Och när man har gjort det och så berikar det den gemensamma bönen och tvärtom. Så jag lyssnade på det och har låtit det utmana mig, kan jag säga. Mm. Och jag tror på det. Mm. Att det där måste gå hand i hand. Mm. En församling som växer i bön, det behöver också vi som enskilda växa i vårt privata, personliga böneliv. Mm. Jag tänker att... Har du något bra exempel på bönesvar? Har Gud svarat på en av dina böner på ett speciellt sätt och du bara visste, ja, det här var, nu var det genombrott, nu var det Gud som svarade. Har vi något sådant exempel från ditt eget liv? Ja, det finns det. I församlingen så var det en nyfödd liten kille som fick hjärnblödning. Okej. Okay. Och det här är kanske, nu blandar jag väl ihop åren, men jag skulle gissa kanske 5-6 år sedan. 5-6 år sedan. Mm. Och där det var riktigt kritiskt och läkarna sa att den här killen, han blir ju handikappad. Men vi vet inte hur mycket, men han kommer aldrig kunna gå, han kommer inte kunna prata och så vidare. Mm. Och familjen trodde på Gud och vi ropade till Gud i församlingen. Mm. Och vi skickade böneämnet vidare i vårt missionsarbete. Okay. Och man ropade till Gud. Och idag så är den där lille killen, han är ju före sina syskon i utvecklingen. Mm. Och läkarna blev förbluffade och förvånade. Mm. Och så här, va. Mm. Så, ja, ett.
Mm. Alltså barnen ligger ju nära Guds hjärta, mm. våra hjärtan. Vilken fantastisk ja. Bön. Alltså det, ja. Det är ett mirakel, det är Guds under. Jajamän. Och han är före sina, alltså till och med, så när Gud steppade in och helade honom mm. så gjorde han på ett sånt sätt så att han dessutom ligger lite före utvecklingen nu. Ja, är det så? Ja, visst. Det är ju ja, helt visst. Fantastiskt, helt mm. otroligt vad Gud gör och vad han kan. Jag tänker att vi om en liten stund vi ska be tillsammans med dig, Magnus och jag. Och vi vill jättegärna att du under tiden skickar in bönämnen. Du kan även ringa in under tiden och vi har ju förebilder här i Vision som vill be tillsammans med dig när du ringer in. Och vi ska också alldeles strax här i studion be och det är bönen nu som vi har som tema. Och jag vill uppmuntra dig att ha tro på att Gud svarar på bön. Därför att, vad säger du Magnus? Gud har lovat att när vi ber så ska vi också få. Ja. Och det här var ett fantastiskt fint exempel. Mm. Har du någonting som, något annat sådär bönesvar, någonting häftigt liksom som vi har varit med? Ja, ja det finns många, bönesvar. Men jag kan väl ta ett från min barndom som betydde mycket för mig. Jag var nog bara kanske 10 år eller så. Mm. Född på landet och hade utan lov lånat min brorsas slangbella. Okay. Han hade en köpt i Backelid, kommer jag ihåg, med riktigt starka snoddar. Och glaskul. Och så den gick jag omkring och sköt med hemma. Och så satt en talgoxe i eken utanför. Aha. Så jag sköt utan att tänka mig för. Och träffade den där fågeln givetvis. Som ramlade rakt ner. Och ja, rörde på sig lite men mer eller mindre dödsryckningar. Så som en liten kille så hade man ju liksom inte tänkt konsekvenser riktigt. Nej. Så jag blev jätteledsen. Jag tog den där lilla fågeln och sprang in och tänkte att jag får be pappa hjälpa mig på något sätt. Mm. Och min pappa han jobbade då som skovaktare och yrkesjägare så han kom med bössor under armen och skulle iväg och göra någonting. Så jag visade den för honom och sa ja. Det är kört för den där. Du får bara ta och ta ihjäl den, sa han till mig. Och det kunde jag inte. Så jag gick runt huset, la den på brunnslocket och tänkte att jag går in bara. Och så stannade jag utanför dörren precis. Aha. Och så hade jag ju lärt mig i söndagsskolan, för mamma var det som introducerade Jesus. Okay. Kyrka och sådär för mig. Mm. Så jag bad den här väldigt avancerade bönen där på trappan, kom jag ihåg, innan jag gick in och sa Jesus, gör fågeln frisk. Och du vet, när jag vände mig om så börjar den sjunga för mig. Den flyger upp i lönnen och du vet, jag kan se detta. Namen. Och så börjar den sjunga i lönnen där och sen flög den iväg igen. Vilket starkt minne. Ja. Vilket starkt bönen minne. Ja. Så liksom, jag lärde mig där att och har haft nytta av det sen, att Gud hör bön. Mm. Det är inte de krångliga bönerna som är de bästa. Mm. Utan hjärtats bön hos en liten kille. Mm. Gud, hela den här fågeln. Mm. Och han gjorde det. Han gjorde det. Ja. Helt fantastiskt. Ja, visst. Vilket starkt minne. Ja. Och bön fungerar. Amen. När man ber så hör Gud. Ja. Och han svarar på bön. Mm. Amen. Jag tänker att vi ska be alldeles strax. Och det är därför jag bjöd in det. För jag vet att bönen ligger på ditt hjärta på ett särskilt sätt. Ja. Och det är ju nyckeln till allting. Det är ju egentligen samtalen man har med sin pappa. Med Gud och vi ska förvänta oss ikväll att Gud svarar på bön. Mm. Och när vi nu ber tillsammans för dina böner efter nästa sång. Vi tar en liten paus här och det kommer en sång emellan. När vi kommer tillbaka sen så vill vi jättegärna be för dina böner. Vi vill be tillsammans med dig. Jag har bett Magnus att be
Och att vi ska verkligen förvänta oss att Gud vill göra någonting. Att Gud vill svara på just bön. Och som sagt, på söndag, var gärna med då. Och kolla på sociala medier. Det finns olika böninitiativ och vi samlar oss allt mer kring bönen och ber för vår nation. Vi ber för Sverige, vi ber för våra familjer, våra städer och vi ber att det ska bryta igenom här i Sverige också. Så att, vi behöver Gud, vi behöver Kristus, vi behöver Jesus. Så vi tar en liten paus här också och återkommer vi alldeles strax. Hej och välkommen tillbaka till TV Vision. Det här är en fredag kväll och jag har tagit på mig glasögon och tittar precis på vilka böneämnen jag har skickat in. Och jag har bett Magnus, pastor Magnus från Falkenberg Pingstkyrka att hjälpa mig i att be för dina böneämnen. Och jag tänker jag skulle börja kolla. Och jag ser att Nadja Grönfors, du som är med mig i sändningen, kanske fortfarande, du har skickat in ett böneämne där du vill ha förbön för dig och dina barn och allt det som, den situation som du står i. Så Magnus, vill du börja be för Nadja Grönfors och henne och hennes familj? Mm. Jesus Kristus, Herre, tackar dig att vi får lyfta upp Nadja och barnen, hela familjesituationen, Herre. Du vet precis vad som det här rör sig om, vad som ligger på Nadjas hjärta, den nöd hon har och den förändring som hon önskar se. Och vi bara står samman med Nadja i den här bönen att se en förvandling i sin familj där barnen får uppleva dig, ledning, frälsning, vad det nu handlar om, Jesus Kristus, helande eller vad det än behovet är, så ber vi i Jesu Kristi namn att du rör vid både Nadja, barnen, ja, hela familjen och förvandlar, löser, kommer med dina lösningar, Jesus Kristus, vi ber i Jesu namn. Amen. Tack så mycket Magnus, fantastiskt bra. Nu tänker jag be för Helena Jansson. Helena, du har skickat in ett bönämne där du vill ha förbön för dålig sömn. Och det är ju superviktigt att man ska kunna sova bra. Och det finns ett löfte i Guds ord där vi liksom kan lägga oss ner i frid. Så jag bara vill lyfta dig just nu, Helena Jansson, och jag vill bara be för dig och att du ska få sova gott i natt. Jag bara tackar dig här för att jag får tala frid. Jag får tala din frid. Och jag får tala god sömn in i ditt liv. Och jag tänker att när vi får ha frid i våra hjärtan. Och vi litar fullständigt på Herren. Då slappnar vi av också på ett annat sätt. Och därför så bara bryter jag all stress över ditt liv. Mm. Jag bara tackar dig Herre för att du ska ge henne frid. Jag tackar dig för att jag får lösa god sömn över dig, Helena Jansson. Jag bara tackar också Herre för att du vill välsigna Helena och att du hjälper henne att slappna av. Du kan, Helena, lita på Herren. Han tar hand om dig och din situation. Och när du gör det så kommer du få sova riktigt, riktigt gott i natt. Tack Jesus för det. Nu har vi en Charlotte Lundell. Och Magnus, du får jättegärna be för hennes dotter som har värk i hela kroppen. Och det beror på just det här med covid-19. Vill du be för det? Jesus Kristus, Herre, vi ber för Charlottes dotter. Herre, du som är läkaren för henne. Vi lyfter upp henne i förbön här. Jag ber i Jesu namn. Helige Ande, rör vid den här flickan i kraften av din ande. Jesus Kristus, Herre, du som gör under och tecken utöver vår jord och du som gjorde det då. Gör det i detta nu, Herre. Vi ber om att sviterna av covid-19 ska få ge vika för namnet Jesus. Och att full hälsa ska komma till den här unga tjejens hela kropp, hela hennes varelse. Så vi välsignar den här tjejen med hälsa och med tillfrisknande ifrån alla sviter av covid-19 i Jesu Kristi namn.
Amen. Amen. Och det är ju så, Magnus, att det är flera utav er som skickar in böneämnen just kring det här med corona och covid. Och jag har en, med mig en Marianne Gunnarsson som har skickat in ett liknande böneämne. Och hon säger så här, att be om fullständigt helande för min väninna Lilian, som ligger på lasarett och är drabbad av svår covid-19. Så jag bara tackar dig, Herre, för att du är vår läkare. Jag bara tackar dig för att vi får lyfta upp Lilian inför dig just nu. Och vi bara bryter all form av virus, bryter all form av sjukdom. Jag bara tackar, Herre, för att du har sagt i ditt ord att ingen vapen som smitts emot oss ska ha någon framgång. Och därför så bara går jag rakt emellan och förlöser ditt helande. Därför du är en Gud som vill oss väl. Du vill hela alla våra brister, står det i Guds ord. Och det betyder allting. Och du bar alla våra krankheter på korset, Jesus. Och du vill beröra och röra vid Lilian där hon är på sjukhuset just nu. Mm. Det finns inga avstånd för dig, Jesus. Det finns ingen som är för svår. Det finns inga hinder. Och jag bara tackar dig för att du ska möta Lilian där hon är just nu. Och jag tackar dig också, Herre, för att hon ska tillfriskna i Jesu namn. Amen. Och det är flera som skickar in bönesämnen här nu. Och jag har Kerstin Fogelstam. Hon vill jättegärna ha förbön för sina barnbarn. Och hon säger så här, att barnen och familjen har varit utsatt för just covid-19 och på skolan. Och jag tänker att du vill lyfta den familjen och barnen och barnbarnen. Mm. Så vi ber för Kerstin och hela hennes familj, för hennes barnbarn och för hennes barn. Gud, Herre, du vet precis vad som de lider av i de här sviterna efter covid-19. Och vi talar i Jesu namn, full hälsa över hela den här blodlinjen, Herre. Över Kerstin, över alla barnen, över alla barnbarnen. Gud, Herre, visa din makt. Visa din kraft, halleluja. Visa din kärlek rakt in i den här familjen, i den här släkten. Gud, Herre, städa deras kroppar ifrån sviterna av covid-19 i Jesu namn. Ditt namn till ära. I Jesu namn. Amen. Tack så mycket. Tack så mycket, Magnus. Fantastiskt att ha med dig i studion, att vi ber tillsammans för de här böneämnena som kommer in. Och vi har ju även förebedjare för TV Vision just nu som ber för dig när du ringer in. Och jag har fått ett meddelande här av Miriam Stuarro, och hon är förebedjare. Och hon säger så här, att det finns någon som har ringt in och vill jättegärna att man ber för honom i studion. Och vilken uppgift vi har här. Jag tänker skicka det direkt tillbaka till dig, Magnus. Mm. Därför att han vill ha tillbaka sin första kärlek till Jesus. Mm. Så jag tänker på dig som pastor. Vill du be för den här mannen? Att han får tillbaka den här kärlek. Vi tackar dig, Jesus, Herre, för att du har rört vid den här mannen redan. Därför att det finns en längtan att få tillbaka den första kärleken. Och jag tackar dig, Herre Jesus Kristus, att du svarar på hjärtats bön och hjärtats önskan. Så om inte du redan har rört vid den här människan med ett förvandlat hjärta, så ber jag att du ska göra det just nu. I Jesu namn, Herre. Byta ut det här som har blivit hårt, det som har blivit kallt. Och att det får bli mjukt och rörligt och format utav dig, utav din kärlek, Herre. Att den första kärleken, Herre, får sprudla, får leva, får leda i den här mannens liv. Jag ber om det. Så ta emot ifrån Jesus där du är. Jag hoppas att du är med i sändningen. Ta emot ifrån Jesus, öppna ditt hjärta fortsatt. Och jag välsignar dig till att leva med en förvandlat sinne och ett förnyat hjärta. Den första kärleken i Jesu namn. Amen. Mm. Tack så hemskt mycket, Magnus. Fantastiskt bön. Och jag upplever att det finns fler utav kanske som tittar på oss just nu som på något vis har kommit bort ifrån Gud. Jag upplever väldigt starkt just nu att vi ska be en stund för dig, och jag vill jättegärna lyfta dig just nu. Därför att Gud är
allt. Guds famn är alltid öppen för dig att välkomna dig tillbaka. Du kanske har tagit avstånd, kanske saker och ting har hänt i ditt liv. Du kanske har blivit sårad på något sätt. Du kanske har på något vis haft svårigheter eller du känner dig misslyckad. Du kanske känner att nej, Gud vill inte ha mig tillbaka. Men jag vill påminna dig om berättelsen om den förlorade sonen som i princip övergav fadern. Han lämnade allt och han sen vände om när han hamnade i svårigheter. Och han hade ändå den här relationen till pappan kvar och kände nej, vad är det jag ska här göra? Jag vill vända om till fadern och jag upplever just nu att Gud är där för dig och står där och väntar på dig att du ska vända om. Och när du gör det så vill han välkomna dig tillbaka. Jag vill bara be för alla de som känner igen sig i det. Jag vill be för dig som på något vis har fått avstånd. Avståndet mellan dig och Gud har ökat. Du känner att han inte är nära dig längre som han brukade göra. Och nu är du är fast, du är låst och tänker, hej, hur ska jag komma tillbaka? Men jag vill bara hälsa dig, du är alltid välkommen tillbaka till Fadern. Gud älskar dig. Jesus dog för dig. Och nu idag, är den här kvällen, så har du möjlighet att vända dig och bara komma tillbaka. Du kan be gärna hemma tillsammans med mig och säga så här, väldigt enkelt, som Magnus sa också, väldigt enkelt. Fader, förlåt mig. Förlåt mig för vad jag har ställt till med. Förlåt mig för att jag har lämnat dig och lämnat tron på dig, Jesus. Men jag vill vända om, jag vill komma tillbaka, jag vill komma hem. Tack Fader i himlen för att du välkomnar mig tillbaka. Välkomna mig tillbaka hem. Och jag tror att Gud, han bara står där och väntar på dig. Så låt ingenting hindra dig att komma och hitta tillbaka till Jesus och till Fadern. Jag vill också be för dig och jag tänker att Magnus och vi hjälps åt här nu. Det finns fler som skickar in liknande böneämnen här just när det gäller corona. Och jag har någon här som är väldigt orolig för det här med corona. Att man ska bli drabbad av corona och framförallt också familjen. Att familjen på något vis, barnen i familjen ska bli drabbad av corona. Jag tänker att vi ber in i det här med oro och fruktan. Ja, Jesus Kristus Herre, vi lyfter upp den här oron. Alltså oro och fruktan, det kommer inte ifrån dig. Utan det kommer ifrån mörker, Gud Herre. Och jag bara ber Herre Jesus Kristus Herre att de som är oroliga för att drabbas av covid-19 eller andra sjukdomar ska få flytta sin blick ifrån problemet och ifrån hotet och ifrån omständigheterna till dig, Herre Jesus Kristus, Herre. Jag ber, Herre, om att relationen och förtröstan på dig, Herre, ska bli så mycket starkare så att man inte fruktar vare sig sjukdom, nöd eller någonting annat. Jesus Kristus, Herre, vi ber om ett förnyat möte, Herre, en innerlig tro och en förtröstan, Herre, på dig, Gud, Herre Jesus Kristus. Jag ber, Herre, att det andliga livet ska börja påla hos de här människorna som har fastnat i negativa tankar och i fruktan och rädslor. Herre, du vill befria i kraften av din ande. Och du vill locka in människor, Jesus Kristus, in i en nära, intim relation med dig, Herre. Där fruktan får ge vika i Jesu namn. Och förtröstan och Guds kärlek och närvaro får ta dess plats. Och driva ut all fruktan i kraften av Jesu namn. Mm. Halleluja, Herre. Jag vill välsigna dig att ta ett steg och närma dig Herren. Och Herren ska närma sig dig. Och fruktan ska ge vika ur ditt liv i Jesu namn. Mm. I Jesu namn. Mm. Halleluja. Det känns gott att be tillsammans. Och det känns riktigt, riktigt gott att ha med sig Magnus i bönen och i förbönen. Och jag tänker att för jättegärna skicka in fler böneämnen i chatten. Och även ring in ditt bönämne. Låt någon be för dig. Det är alltid bättre att be tillsammans med någon. Och vi finns här för dig. Och vi har en stund till och bara be för olika böneämnen.
En av de här bönämnen som också kommer är ju ekonomin. Och jag vill jättegärna be för dig som på något sätt har blivit arbetslös, som kämpar med ekonomin. Det här är ju också företagare ute i Sverige, ute i landet som har det tufft just nu. Och jag tänker be in i det och sen så fortsätter vi lite grann med era böneämnen. Jag vill jättegärna lyfta dig som på något vis har ekonomi, bekymmer. Du har förlorat ditt jobb, du har förlorat ditt uppehälle, ditt arbete. Och jag bara vill uppmuntra dig och få dig att tro att Gud är din försörjare. Gud är en god Gud. Han har lovat på många olika sätt genom sitt ord att ta hand om oss. Och om han håller hela världen i sin hand och tar hand om hela universum, hela världen, så kan han och vill också ta hand om dig och din situation. Jag bara ber för dem som är arbetslösa att få ett nytt arbete att försörja sig på. Jag bara ber för dig som har sökt många arbeten. Jag upplever att du är med mig just nu som har sökt många arbeten och du har fått nej så många gånger, men nu ska det bli ett ja. Jag bara talar ut att du ska få ett nytt arbete, nytt jobb där du känner att nu så får min ekonomi, din ekonomi en boost att du kan försörja dig helt enkelt. Och det vill Herren öppna. Han vill öppna dörrar för dig. Jag vill också be för dig. Jag upplever att det är företagare, någon som har ett företag och du undrar hur ska detta gå? Vad ska detta ta vägen? Och jag vill be särskilt om särskilt beskydd och särskilt välsignelse när det gäller ditt företag. Och jag vill överlag be för er som har företag i Sverige att ha tro, att hålla ut och att lita på Herren. Lita på Herren att han förser och han öppnar dörrar och möjligheter. Och ibland så behöver man ställa om, ibland så behöver man göra förändringar. Men jag bara ber dig Gud att du ska välsigna och leda med vishet hur man ska gå tillväga när det gäller just företagare och rädda sitt företag. Det står väldigt mycket på spel. Men misströsta inte, utan ha förtrösta på Herren. Han kan och han vill. Jag vill också be för dig som på något vis har ekonomiska bekymmer. Du upplever just nu att du finns med, men jag tänker på dig som är ensamstående. Du har barn, du står där och du har det tufft. Inför julen, det börjar närma sig och du känner jag har inte så det räcker för att ge mina barn. Men jag tror att Herren vill välsigna sig. Jag bara talar ut Guds välsignelse över dig. Jag bara tackar dig Gud för att du ska använda människor för att välsigna. Gud använder människor. Och du som har det tufft just nu. Herren vill skicka människor i din väg som ska välsigna dig lite extra mycket. Och där du känner amen, Herren ser mig. Han lyssnar på bön. Och vi har ju pratat mycket om bön här ikväll. Hur Gud svarar på bön. Ja. Vi har lyssnat på fantastiska vittnesbörd här ifrån Magnus också. Och jag vill bara uppmuntra dig att tro på att Gud vill svara på bönen. Nu när jag ändå har Magnus bredvid mig här så tänker jag ta några minuter också. Att be för Sverige. Mm. Det händer ju väldigt mycket på, man ser på nyheterna. Det är våld och det är saker och ting som vi inte har sett kanske för 10 år sedan. Ska vi be en stund för Sverige? Ska vi lyfta våra städer och Sverige som nation också? Mm. Kör du på det? Ja, tackar Jesus Herre att vi får gå in i förbönstjänsten. Ställa oss på muren, Herre, för vårt älskade Sverige. Och det är med bedrövelse och med sorg som vi läser om skjutningar och att unga människors liv avslutas på våra gator. Och vi känner en nöd för läget i vårt land, Herre. Och jag vill bara lyfta Herre Jesus Kristus, hela den här kriminella världen, sfären Herre Jesus Kristus Herre. Jag ber Herre om att du ska röra vid varje person som är involverad i kriminalitet i våra städer Herre Jesus Kristus Herre. Där den här maktkampen och det här våldet florerar Herre. Jesus Kristus Herre, jag ber i Jesu namn Herre.
Att du ska gripa in, Herre. Halleluja. Att du ska förvandla, Herre Jesus Kristus, Herre. Att du ska ödmjuka människor som har slagit in på den här vägen att utöva våld och skjuta och hålla på med alla möjliga typer av kriminella handlingar. Vi ber Herre Jesus Kristus om syndanöd, Herre. Amen. Jesus Kristus, Herre. Jag ber Herre om att du ska röra vid, Herre, gängledare, Herre, som får ett besök av dig, Herre Jesus. Vi hör om människor som får syner och drömmar. Jag ber i Jesu namn att du ska komma rakt in i sinnet under nattsömnen, Herre. Att tala till de här ledarna särskilt, Gud, och visa dig, Herre Jesus Kristus, Herre. Så att de får vända om, att det blir förkrosselse, Herre Jesus Kristus, Herre. Halleluja. Gud, jag vill höra dem, vittnesbörden från människor som vittnar om att Jesus kom till mig och nu är mitt liv förändrat. Jesus, Herre, jag bara mår så illa av att höra att oskyldiga och involverade drabbas av detta våld, Herre Jesus Kristus, Herre. Mm. Gud, Herre, jag vill se ett annat vittnesbörd. Jag vill höra ett annat vittnesbörd i mitt fosterland. Mm. Jag vill höra, Herre, om människor som vänder om ifrån den här livsstilen. Mm. Jesus Kristus, Herre. Ja, kom, Herre, med en väckelsevåg, Herre, med ett förvandlande rakt in i den här organiserade kriminaliteten, Herre Jesus, Herre. Tack att du reser upp ännu fler människor, Herre, som kan få bli förgrundsgestalter för att det går att leva ett annorlunda liv tillsammans med dig, Jesus Kristus, Herre. Gud, i Jesu namn. Amen. Och jag vill be för polisen, jag vill be för vårt rättsväsen, jag vill be, Herre Jesus, Herre, om att saker och ting ska avslöjas, Herre. Styrk poliser, styrk särskilda enheter som arbetar med den här målgruppen. Gud, Herre, vi ber, Herre, att människor ska lagföras och på det viset ska komma in i att få en ny chans att ändra sitt liv. Så jag ber, Herre Jesus Kristus, Herre, för rätten och för rättfärdigheten. Och ber om en välsignelse över vår poliskår, Herre, som har så tufft, så många utmaningar. Hjälp dem i Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Otroligt stark bön här ifrån Magnus Fransson som är med mig här i studion. Och vi ber för Sverige just nu. Och precis som du bad, jag tänker polisen står i en ganska utsatt situation. Mm. Men jag tänker också på en annan yrkesgrupp. Ska vi be en liten stund för alla de som jobbar inom vården. Alltså mitt hjärta, det blir så tungt. Vilken insats de gör. Med väldigt, väldigt få resurser. Jag vill jättegärna be för vården. Du som jobbar inom vården. Du som står och vårdar om sjuka just nu. Du kanske är sjuksköterska, undersköterska. Du är läkare. Du är i ett team. Du är på akuten. Oavsett så är det just den yrkesgruppen som vi vill lyfta här ikväll. En liten, liten stund innan vi fortsätter med några mer personliga bönämnen. Jag kollar lite på min iPad här i chatten och ser. Och vi har inte glömt det, men vi vill bara fortsätta och uppmuntra. Och jag börjar och så kan du fylla i. Yeah. Vi kör lite teamwork här, men det är bra. Okej, här är vi bara på lyftet. De som jobbar och står inom vården. Jag bara tackar er för att det här är en yrkesgrupp som behöver uppmuntran. Jag bara tackar er för att vi får tala in styrka och kraft. Jag bara tackar er för att du vill komma och lyfta och komma med kraft för att orka med att stå där på akuten, att stå där på avdelningen, att stå där på IVA. Jag bara tackar Herre för att det här är en tuff situation. Samtidigt så ber jag också att det ska komma mer resurser, mer möjligheter att få det man behöver för att kunna utföra ett gott arbete, ett gott verk. Och därför så här så ber jag dig att du vill lyfta och
omsluta alla de som jobbar i vården, som är utsatta på ett särskilt sätt. Och jag tänker även på de som jobbar inom äldrevården, som tar hand om våra kära och de äldre. Jag tackar dig för att du vill ge dem kraft och styrka, och jag ber om beskydd för var och en som jobbar inom dessa yrkesgrupper just nu. Jag tackar dig för att du kan allt, du förmår allt, och framförallt så håller du din hand över var och en just nu i Jesu namn. Jag tackar dig Herre för det, och du hör bönen. Och jag tänker att vi avslutar nu med ett par personliga bönämnen. Och jag vet att jag har med mig någon som heter Sonja Båre i chatten här. Och hon har otrolig smärta i kroppen. Magnus, du ber för Sonja, och sen så avslutar vi med ett bönämne till innan vi avslutar sändning för idag. Varsågod. Jesus Herre, tack att du är hos Sonja just nu. Vi innesluter henne i förbön, Herre. Den här verken i kroppen, jag talar till den att lämna henne. Ge vika i kraften av Jesu blod, i kraften av Jesu namn. Vi talar hälsa rakt in i din kropp, och att den här verken, den här smärtan, att den får ge vika i för namnet Jesus. I Jesu namn. Amen. Tack så hemskt mycket Magnus, och tack för att du ville vara med. Det var roligt att vara med. Det kändes väldigt, väldigt gott att få be tillsammans med dig. Och, det var ett härligt teamwork, och vi tror på att Gud kan och att han svarar på bön. Och var gärna med på söndag och be vidare. Och jag vill passa på att tacka för mig, jag vill passa på att tacka Magnus. Men jag vill också uppmuntra dig att vara med och stöd till Visions arbete. Är du inte månadsgivare än, bli det. Gör som jag. Ge en liten gåva. Ge det du vill ge, och var med och stödja och backa upp arbete som TV Vision står i. Och det kommer fler spännande sändningar. Det har varit en förmån att kunna vara med här i studion ikväll. Och jag vill tacka dig på ett alldeles speciellt sätt, som har varit med oss under den här kvällen. Välkommen åter, välkommen tillbaka.